Hej allihopa våra lyssnare. Nu är det dags igen för Roger. Han ska bjuda på sina tankar. Han har massvis med funderingar. Vi har fått höra lite vad det är för någonting om spökmusiker, men jag vet inte riktigt mer vad det innebär. Det får vi upptäcka. Men vi har ju Bernt Månsson som vanligt här. Efter en vecka i Malmö som han har hållit på härjat där med regnbågsfärger och palestinasjalar och israeliska flaggor och allt möjligt han har haft på sig där. Och jaha, det där titeln stämmer ju inte riktigt med festivalen, att man förenar med musik, för det här har ju bara segregerat via musik. Ja. Om du öppnar luckan, Marco, så är jag på. Men jag tror inte du ska öppna luckan. Så finns det en lucka man kan öppna om segregationen där? Ja, det finns det. Ja. Då kan vi prata om mycket. Vi kan prata om Italien. Ja, det enda som var häftigt var hennes efternamn Mango. Ni har väl ändå sett bilden på min Instagram. Jag och spanjorskan. Hur vi liksom fick den här blicken för varandra. Maria Ultra. Förklara, vad var det för blick du fick? Ja, det skulle jag själv vilja veta. Grejen var ju som sagt, man fotograferar ju. Det ingick ju. Jag var ju akkrediterad för podden Söderslager. Och i mitt uppdrag så gick det ju ut på att jag skulle dokumentera så mycket som jag kunde. Inklusive då artister, och en hel del bilder hamnade på den poddens Instagram. Och där fick vi ögonkontakt. Spanien och jag. Under loppet av ett fåtal sekunder. Resten har ni sett, ni som har sett Eurovision. Så att vad kände du då? Var det något pirr i dig? Ja, hur var det nu med Ace? Var det någonting med baguetten där? Eller hur var det med honom? Ja, så det var så till och med att du fick en baguetterörelse. Åh herregud, vad är det med det här? Jag vill varken bekräfta eller dementera det. Jaha, men jag har bara en fråga där. Ja. Tanta Luren som uppträdde där för Spanien där. Ja. Hon hade ju en dress på sig. Ja. Hur det var populärt att ha så här genomskinliga dressar och baddräkter som inte satt så här jättebra, tyckte jag. Jag förstår inte riktigt vad det har med sång att göra, men det kanske höjer det visuella biten så att vi inte hör hur dålig låten är egentligen. Men det kan ju finnas någonting. Vilken låt tänkte du på då som var dålig? Ja, det fanns ju den här, det var någon de sjöng om häxor. Inte det här som hade djävulshornen på huvudet. Och hon hade ju också en baddräkt under bikini sen, men det var ju någon annan från, kan det ha varit Slovakien, Georgien, eller något så här konstigt. Du tänker på Slovenien, där var det Slovenien? Dansarna hade hudfärgade dräkter på sig. Ja. Väldigt så här, vad är det här? Och det står en gammal mans öga. Han kan inte koncentrera sig på musiken då. Han försöker och det är svårt. Och lite var det nu med Spanien också, att hon hade någon nät på kroppen där. Och jag satt och tänkte, tant, du har flörtat med Bernt och nu ska du flörta med hela världen här också. Zora. Allvarligt, Spanien jag tyckte det var den bästa låten i hela Melodifestivalen. Eller Eurovision, hela. Den tog mig tillbaka till 80-talet igen. Jag hittade en Italien-remix på den här till och med nu. Bara det. Då var podden klar för idag. Vi tackar våra gäster. Vi lämnar Roger. Samarbetet är slut. Vi kommer inte ha några fler samarbeten med Roger. Tycker du att det var det bästa? Ja.
Jag kommer ihåg svenska låten för jag har hört den ett antal gånger. Jag kommer ihåg finska låten. Kommer jag ihåg någon mer? Ja, Djävulen, att den var lite konstig och sen var det så här lugnt emellanåt. Men sen Menar du att Crown the Witch var inte tillräckligt brutalt för dig? Det var ju Nej, men det var väl ingen brutalt överhuvudtaget. Det enda jag varit lite förvånad, vad gör de i Italien när de helt plötsligt sätter upp och nervänt pentagram på scen och tända ljus och hon står och ropar efter djävulen och allt det här mycket. Och men gjorde de det? Ja, jag vet inte, hon skrek så mycket så jag hörde inte vad hon sa. Ja, så kan det vara, men låten handlar i grund och botten om en våldtäkt. Det är vad låten handlar om. Och att en person har blivit utsatt för en sån. Och att den personen som har utsatt den andra personen lever en lögn. Ja, ni får själva läsa texten. Var det sån text i den? Ja, det gick inte att höra. Vad temat det? Herregud, hade jag ingen aning om det. Ni får skaffa boken helt enkelt. Det är väl det. Finns det en bok om det här också? Ja. Så att här är någonstans så finns Italien med. Eller förlåt, Irland. Jaha, det är Italien. Jag tittar Albanien och allt möjligt. Så här finns det grejer. Men jag måste säga, det var ju en som kunde sjunga väldigt bra faktiskt. Eller det fanns 2 stycken som hade röst. Frankrike och sen var han det var den fulaste jäkla klädseln jag har sett. En blå lädersköld på överkroppen. Blåa garbadinbyxor på sig. Och såg totalt helt skallig. Och ingen karisma överhuvudtaget. Men röst hade han. Och låten ett fiasko. Och det var de enda 2 som kunde sjunga. Jag bara tänkte, vem har stylat han? Han borde ju skjutas öppet i torget där, i det landet. För det var den fulaste styling jag har sett någonsin. Ja, fast om du pratar om styling överhuvudtaget så är det ju en svensk som varit inblandad i 2 låtar. Det är Finlands låt och så är det vinnarna. En svensk har varit inblandad i och han har inte lärt sig där, är man stor så sätter man inte på 5-20 kilo kläder på en stor människa, för han ser ju inte mindre ut då. Va? Han var ju gigantisk, han med sitt jeansflärpande som stod där och höll på där. Jag tänkte nu går bollen sönder här snart, ägget som han stod på och allt möjligt. Ja. Usch. Men gjorde inte Finland gjorde väl en kupp där? Hängde inte ena bulan utanför byxlinningen också? Det är svårt att säga när man sitter i salongen, det kan jag säga. Ja, men han kanske hade en häng. Ja, för han hade så kortbrallor så hela bulan hängde ut. Och du vet, det är varmt i lokalen, det händer saker. Det var så mycket konstiga framträdanden. Ja. Och så sitter barn och tittar på det här. Undrar vad de... Ja, men var det så mycket konstigt egentligen? Vi har ju pratat förut om att rapvideos är bara gigantiska rumper på 85 tum då hemma. Eller 75. Då har du en stor gigantisk 75 tums bak som rör på sig så här fram. Så det här var ju ingenting egentligen tycker jag. Det här är, för att citera min mamma, sista skriket. Det är sista skriket. Ja. Så sa mamma på... Vad ger du för, innan vi stänger den här Mellolådan här och Eurovision-lådan, vad ger du för betyg till själva festivalen? Vi brukar inte ge betyg. Ja, men nu, det här gäller ju inte Kiss, så då får du ge betyg. Nej. Det här är bara dumheter. Så att jag säger att det blir väl 10 av 10 då. Är det bara för att du fick vara där bakom och titta på alltihopa som du ger 10-10? Det vet man inte. Hade du suttit i publiken och betalt så vet det fan om du hade tyckt det kan ju vara som så här att jag spar mig lite grann för en podd som heter Saluslager. Det kanske kommer någonting. Men de lyssnar ju inte på det här. Men innan vi stänger här, jag vill ta det här med ABBA-avatarerna. Ja. Eftersom Pophouse äger ju Kiss och de här grejerna nu. Ja. Det var ju väldigt upp och ner vad folk tyckte om det här. Ja, får jag då citera, det finns en brittisk podd, eller vlogg tror jag det heter, som då bara kör video, som kallas för Bobby's Brother. Och han uttryckte sig lite grann som så här, att för det första
så tyckte jag att det var dålig stil utav SVT att överhuvudtaget hinta någonting om att ABBA skulle vara med, eftersom alla visste att det skulle de inte alls. Ja. Och sen avatarerna så funkar enligt honom skitbra i deras arena. Men på tv, no. Nej, jag tyckte Nej. det funkade rätt så Jag bra tyckte på också tv. det. Jag Men tyckte har du också varit Det det. enda var väl att vitsarna var lite torra och tråkiga. Det var väl det enda. Att Det var de väl- var lite torra och reaktionerna i ansiktena var lite torra. Men Ja. Men Men var inte avatarerna i sig själv funkade. Jag varit förvånad att de var så lika Precis. originalartisterna att jag svalde det med hull och hår på det sättet. Ja. Men vitsarna och de borde ha behövt den här vad heter han som är guru på att hitta på och stylar upp dem. Han hjälpte ju Petra Mede och Åkerström eller vad hon heter med texterna där. Edvard af Sillén tänker du på. Ja, precis. han är ju jätteduktig, det måste jag säga. Jag vet inte om det var han som hjälpte till med ABBA eller om det var direkt från showen, ABBA-showen det där. För jag tycker de var lite tråkiga. De skulle behöva någon som twistade till det lite med en lite svensk syrlig humor. Men om man sitter och tittar på ABBA-avatarerna som man gjorde på tv, jag tyckte det såg jättebra ut också. Men om man sitter 2-3 meter ifrån så då kommer du inte kunna se någon skillnad. Alltså. Jag tror Det inte enda är väl att det är liten aning mekaniskt så här i rörelse. Om man kan störa. Men efter att ha suttit där ett tag så tänker du inte på det. Nej. Och lyckas man göra Kiss-figurerna i samma stuk så kommer det bli jättebra. Ja, så du var ju negativ. Nu har du börjat öppna det här. Ja. Jaha, han har kommit ut ur garderoben här, Roger. Jag ska ge ett betyg till SVT eller de som har gjort den här. Det var väl SVT som var ansvarig för det här. SVT är ansvarig för själva tv-produktionen medan EBU har ju hand om hela skiten. Vilka gjorde scenen och det? Det är SVT. Det är SVT. Och där måste jag säga, fantastiskt. Ja, bra ljusshow och scen och kunna göra så många olika variationer på alla dessa konstiga låtar som är efter varandra. Det måste jag säga, otroligt snygg ljusshow. Att det var värt att titta bara för det. Vad hittar de på här nu då? Ja. För att den ena låten efter den andra var ju fruktansvärd att lyssna på. Och man undrade så här, men de har gjort snyggt ljus i alla fall och det är en snygg scenshow och jag bara satt och tänkte, står man där i korset på scen och det roterar, fan man måste ju bli yr i bollen. Ja. Du ska också tänka så här att de har 50 sekunder på sig från det låt 1 är slut till låt 2 ska börja. 50 sekunder. Och de har ju programmerat säkert en hel vecka innan där och hur allting ska vara. Här har de ju övat också många gånger för att se, är det här programmerat möjligt? in alla ljusgrejer och sånt där. För att när man såg mellanakten med han, vad heter pojken? Ingrosso-pojken. Ja. Och det kom de här kuberna, så jäkla snygg. Det finns en bild när de lyste vitt och det lyste så här lite snett. Och så lyste de ner så här, otroligt snyggt gjort, hela grejen där. Så där att kan jag säga en grej som då Kiss-fantast. Och det är att på den första, det som kallas för dress rehearsal, alltså den första riktiga körningen utav showen, då hade de så in i helvete mycket bomber så att de drog ner på det. De drog ner på bomber? Ja. Oj, de klarar inte av som Kiss och ha musik och bomber ihop alltså. Så att sen när jag såg nästa visning som var en matinévisning, då hade de dragit ner på bomberna. Men ska vi gå över till det vi ska prata om och lämnar vi Bernts vecka i Malmö? Som han längtar till, och då blir det en vecka i Schweiz nu då. Ja, men det blir lite för nästa år. Vi ska ju nu ha en vecka tillsammans och Gene Simmons i juli. Ja. Och det blir väl fantastiskt det också. Ja, men jag ska väl inte umgås en hel vecka tillsammans? Nej. Ska vi inte? Nej. Det räcker en dag, sen måste jag ha en paus från dig, Bernt.
Och Roger också, för Roger tar på krafterna fruktansvärt. Så det måste en paus. Sen kan man återuppta det i Liseberg där igen. Ja, jag kan ju uppdatera att det är 994 biljetter sålda nu. Ja, men säg inte så. Jag blir ledsen när jag hör det där. Vad är alla? In och stötta Gene Simmons. Han kommer spela... Nej förresten, köp inte biljetter. Då kommer Bernt och jag kunna skrika Firestarter, Firestarter. Ja. Och så får vi höra det. Köp inga biljetter. Vi kommer stå där. Vi har skyltar. Firestarter, Firestarter. Ja. Och så vill vi se bumpade, uppbullade kvinnor som är på scen där. Vill vi det? Ja, svenska husfruar. Som de har tagit från stugorna i Dalarna där. Så åker de dit och inga trådsmala bikini. Det ska vara jeankvinnor, alltså kvinnor med former. Då kommer du väl ihåg på omslaget Asphalt? Ja. Det ska vara buff. Buff? Ja, det säger buff så här. Studs. Nu går vi vidare. Roger, nu är det din tur och det är min tur. Öppna lådan här nu. Okay. Och vi ska göra någon djupdykning. I lådan? Jag tänkte ju eftersom i förra programmet gjorde vi en djupdykning åt andra hållet där vi gick igenom Paul och Jeans förfarande på andra skivor som producent och sådana saker. Nu ska vi vända på så nu ska vi köra andra artister som spelar på Kiss-skivor. Jaha. Ja, du fick ju hyllningar för den förra som tyckte att det var det Henrik Bengtsson som skrev att det var roligt att få informationen. Och när jag satt och klippte den där så la jag någon låt på min spellista. Det var den här han som du alltid är så fascinerad, Bovar eller vad han heter. Jean Bovar. Ja, av Awakening. Det var någon där Awakening. Den låten. Ja, den Awakening-låt. Och sen var den här Don't Touch Me Dear. Vilken var det? Det är Rage eller vad de hette kanske. Och det visste inte jag att det hade varit en stor hit i USA. Jag hade hört den låten förut. Vad sa du förresten angående Jean Bovar? Hade han ett sommarresidens på Värmdö eller inte? Nej, i Djursholm. Djursholm, förstår du. Han är ju rockstjärna. För han bodde ihop med en svensk fotomodell som heter Annika Lasko. Och Annika Lasko gjorde ju en singel ihop med Jean Bovars syrra, Malou Bovar. Okej. Så när sista gången jag träffade Jean så tog jag med den skivan och visade. Han bara, vad fan har du hittat den här någonstans? Han trodde de var borta allihopa. Ja. Du menar att han har köpt upp alla så missar han just den här som du hade köpt. Vad är det för låt då? Oj. Jag tror att den finns på YouTube. Jaha, okej. Så du får leta upp den så kan du lägga in den snabbt här. Vad du hittar konstigt. Ja, men var börjar vi någonstans då? Jag hörde ett par saker innan. Okay. Till det här avsnittet så har jag gjort all research med AI för första gången. Oj. Är det bra eller dåligt? Det är jättebra. Det vet vi inte ännu. Jo då, det är jättebra. Nej, jag har egna uppgifter också, men när jag letar bakgrunden på de som har spelat så var AI mycket lättare att använda. Så det funkar jättebra. Vad har du använt för tjänst då? Vad sa du? Vad har du använt för tjänst då? Copilot. Copilot, okej. Det är en AI-tjänst som man kan skriva in och så letar fram information. Microsoft. Som det finns i Edge. Ja, precis. Får jag då fråga dig en sak? Kära Roger Nilsson. Om du skriver in Bernt Månsson i den, då kommer du inte få upp mig. Du kommer få upp en dansbandsmusikerförfattare. Och skriver du någonting i stil med att nej, men det här är fel. Och då ber den om ursäkt och så frågar du en gång till. Och då får du upp den här dansbandskillen igen. Ja, men om jag skriver Bernt Månsson, Let Me Know-podden så kanske det blir en annorlunda. Ja, skriv du. Det här kan bli spännande. Varför vill du veta om dig själv så mycket, Bert? Nej, men jag tänkte är det så här är det synder du har glömt bort, eller? Ja, alla dansbandslåtar jag skrivit när jag var yngre, fy fan. Nej, andra synder, det var det jag tänkte. Ja, det kommer ju förresten Jörgen Holmstedt att skriva om i ett kommande nummer utav den kom inte med senast. Så, nu har jag sökt på ditt namn och Let Me Know-podden. Då står det Bernt Månsson är en av världarna för Let Me Know Kiss Army Swede Podcast. Tillsammans med Marco Rovinen skapar de lättsamma poddar om rockbandet Kiss. Oj.
Nej, men vad de fick till det. Vi skapade Det var väl rättssamma fint. podd. Ja. Men om du bara skriver mitt namn då? Nej, det Är jag då- gör vi inte. Det står också i podden diskuterar du olika aspekter av bandet, delar med sig av sina erfarenheter och bjuder in gäster för att prata om deras upptäckt av Kiss och deras resa som fans. Men Det gud där vad var fint. jättebra text. Kopiera den och skicka den till mig så kan jag ha den på introt till vår Facebook-sida och alltihop. Det var jättebra och text. det finns en länk både till Spotify och Podme också i AI. Jaha, du ser. Ja, då har de skärpt sig. Alltså, nu hade du ju matat med 2 saker. Bernt Månsson och Let Me Know. Du gav ju rätt så mycket tips till det. Ja, så kan man ju Du också ska ha säga. skrivit Bernt Månsson och hans lik i garderoben. Det hade varit mycket intressantare tycker jag. Då hade vi Så, fått svaren på vad nu har gjorde du han texten. där inne? Ja, Nu har du tack. Då hade vi texten fått där, svar verkligen. där. Vad Ja. gjorde han? Då hade vi fått svar där. Vad gjorde Bernt i garderoben i alla dessa år? Ja, jag har en sak till innan vi drar igång. Ja. Ni fick ju den här boken av mig, kommer du ihåg det? Japp. Ja. Ska jag hämta den? Jag har den. Nej, Nej, han visar ju den här nu. Titta på Ja, han. men jag kan hålla upp min. Jag har den 4 Ja. meter ifrån mig. För ni fick ett varsitt ex. Ja. Och jag Ja. har några ex. Det här är provex av en bok som jag höll på att jobba med ett tag som, ja, det vart ingenting av det. Så att eftersom vi har gått igenom massa låtar och grejer så kan man kolla här i. Jag tänkte ge bort den här till någon av lyssnarna. Oj. Ingenting till tittarna då, eller? Ja, titeln också. Lyssna. Ja. Jag vet inte hur vi ska göra, om vi lägger upp någonting på Anchor där de får skriva jag vill ha boken eller någonting. Vi tar på, du lägger upp den som en egen fråga där Ja. och så får vi titta. De ska helst svara, de måste ha en motprestation Ja, från den här absolut. podden att de har lyssnat på den. En riktigt klurig fråga. Vad Vad heter hette Roger? Egon som drog i Gene Simmons basskruv? Problemet är att den om låten. en skriver rätt så kommer alla att kopiera det. Nej, men då tar du ju den första som skrev Ja. rätt. Ja, det är det enklaste. Jag tycker förstås att vad heter Roger i mellannamn? Det är ju självklart det de ska skriva. Och duger inte det så kan man ju Men ta... den är ju jätteenkel, det är ju bara att gå på Ratsit. Då är ju Nej, men då får man jättetråkigt. vara klurigare. Vad samlar Roger Nilsson på? Det är Den var ju en också sak. jättelätt. Va? Nja, Nej. Ja. Men, Nej, nu går vi vidare. Det där ja, var dåligt. men jag kommer dra en vinnare i varje fall. Ja, du Och- är ansvarig. Ja, och den som vinner boken får inte klaga på innehållet för det är stavfel och det är faktafel där också. Ja, men de är väl glada att de får en bok? Ja, det är ganska Va? unik sak för det är inte... Ja, det kommer jag ihåg. Jag fick den... Det var väl första podden jag var med i, va? mm. Sen innan du sätter igång så gör jag lite reklam. Ja. En sån här fin. Vänta. Sån. Jag har också en fin. Mm. Det finns. Och tyvärr när den här podden kommer så är det slut. Nej Bert, inte den där. Inga så här fascistiska t-shirtar. Inga sådana. Du får gå till ditt SD och dina trollfabriker och hålla på där istället. Det Så gör att- inte jag. Där, du får hålla på med dina vänstertrollfabriker där istället. Eller Miljöpartiet. Vänstertrolls. Ja, alla har trollfabriker. Alla har trollfabriker överallt. Hobbybokhandeln då? Ja, Har jag de har en trollfabrik. Let Me Know har trollfabrik. Vi lägger ut poddar och kommentarer överallt. Oj, Och så skriver jag det att det är Magnus Fredriksson tycker att det här är den bästa podden som finns. Det är vår trollfabrik. Så har vi löst det problemet. Sådana troll är vi när vi sprider rykten där. Ja, Ja, Roger. ska vi dra igång då? Ja, det blir spännande. Vi kommer inte gå igenom alla låtar där Gene spelar bas och sjunger och Paul spelar eller vad heter det, kompgitarr och sjunger. För det är ju standard i alla låtarna. Jag kommer ta de som avviker här nu. Oj, okej. Så vi börjar med Kiss 1974. Ja, vad ska du förstöra nu för oss här? Nej, jag ska inte förstöra någonting, men i Nothing to Lose så har vi en kille som heter Bruce Foster som spelar piano i den. Ja, det är väl Är det rimligt. piano i den låten? Det har jag aldrig Ja. tänkt på ens en gång. Den försvann ju sen i liveversionen, men det är ju en annan sak. Och han Bruce Foster har ju spelat sen med Richard Sambora typ i början av 90-talet där också. På Richard Samboras, vad heter det, soloplatta.
Hur kommer det sig att han var med där? Kände han Kiss-gubbarna? Alltså det är ingen aning. Jag vet Han inte. råkade vara i närheten? Där. Ja, typ. Okej. Och i samma låt så är det någon som heter Bobby som håller på med handklapp också, såna här. Och den här Bobby vet jag inte vem det är. Jag har inget efternamn på honom. Jag vet att någon Bobby håller på med handklapp i varje fall i den låten. Okej. Men vart han krediterad för det? Handklapp? Inte på skivan. Nu måste jag bara vad har du fått reda på all dessa fakta då? Jag pratar Var med det inte mycket folk. här alldeles nyss? Ja, men inte på de här sakerna. Bara vad de här personerna har medverkat i band. Okej. Men Ja. det är sånt där som dyker upp från olika människor hit och dit. Så är det. Jaha. Jag kan ta en avstickare på första platsen också. De hade ju tänkt ha med en låt som heter Go Now med, vad heter den då? Moody Blues. We've already said goodbye. Since you gotta go, oh, you better go now. Go now, go now, go now. Before you see me cry. I don't want you to tell me just what you intend. På första skivan? Ja. Varför då? När de hade själv... Vänta ett tag nu, den är ju jävligt bra den Ja. låten. Men de har ju andra låtar själva som de kunde haft med. Ja, men den här var med ganska länge alltså. De har kört den här live på klubbarna 73 på vissa ställen. Jaha. Och Bernt ser helt chockad ut här nu. Men jag blir ju så glad, ska jag gå och hämta skivan? Nej. Nej, du får inte sluta med det där hämta skiva eller sitt still. Annars åker du ut ur klassen. Men jag vet, Ja, när släppte Moody Blues in den här låten? Vilket år ungefär? Är det slutet 60-talet eller början 70-talet? Ja, nu tappar jag Bernt helt. ja. Ja, är mitt svar på den. Det gjorde Ja. de. Men jag misstänker att den kom innan det här. Jag misstänker det. Ja, det måste du ha gjort. Ja. Så, då släpper vi första skivan så Ja. går vi till Horror in Hell. Ja. Där finns det inga utomstående som har spelat förutom Kiss själva. Det enda Som vi vet om. Absolut. Det enda som finns där är att det är ett rykte om att det är Ace Frehley som spelar bas på Parasite. Det är det enda som finns noterat. Varför skulle han ha gjort det? Ja, det vet jag inte eftersom det är ett rykte så jag vet inte om det är sant eller inte. Han har då väl är det aldrig bra. spelat bas i någon annan låt istället för Gene, va? Det brukar ju väl mer vara att man har ersatt Ace. Ja, vi kommer till det. Ja, okej. Ja, ja. Det var ju bra att du inte sa det då. Ja. Det kunde ha ju varit på 80-talet så kunde man nog ersätta Gene. För då var han ju någon annanstans och fightades med 84, spindlar 83. och så var terrorist och allt det här och sånt där. Så det var lite andra saker. Mm. Precis. Vi går till Dress to Kill. Då har vi Ladies in Waiting. Och den spelar Gene gitarr i den låten. Av någon Ladies anledning. in waiting. Ja. Mm. Och sen har vi Come On and Love Me, där är ju Paul som spelar intro-solot. Det här är det intro till början. I Rock'n'Roll All Night sjunger Lydia Chris bakgrundssång. Se där. Ja, Se där. och han Peter Orrequinto som var med i Kiss-crewet sjöng också bakgrundssång. Plus att han öppnade och stängde en Zippo-tändare i låten. Så det var någon klick av det där. Varför gjorde han det? Nej, de ville ha en ljudeffekt där. Klick, klick, klick. Så han stod med en Zippo-tändare och stängde. Vad konstigt idé. Så hör man den ens en Den gång? funkade väl. Det var väl det. Ja, men hör man den? Jag försökte höra det där. Jag hör inte det någonstans, men, Den försvann i mixen. ja, men den ska vara med där. Aha, okej. För körerna på Rock'n'Roll Night, det var en massa människor i studion också som var med och skråla i refrängerna på den här. Och det är helt jag vet inte vilka de här människorna är. Nej. Alltså. Det var väl kanske någon gruppehäng eller någonting. De bara, kom igen nu så sjunger vi allihopa.
Ja, det kan det ha varit. Ja. Mm. Så de första 3 skivorna är det inte jättemycket som avviker egentligen. Så kommer vi till Destroyer. Nu börjar det Ja, hända saker. Nej, där är det intakt fortfarande. Nej. Nähä. Vad ska han nu? Nu ska han förstöra för oss här. Jajamensan. Vi kan Men du glömde en grej här nu. Vadå? Var det inte massvis med pålägg efteråt på Alive utan någon... Nej, de påstod att det var Bob Kulick som hade gjort det. Det stämmer inte. Ja, det var någon man som kom dit till studion, så sa han i något jättestor podd i USA att han var där och härjade och hade sig. Och, Har inte vi haft... han var i New York fast det mixades där borta och vad jag vet så fanns inte internet på den tiden riktigt. Har inte vi rätt ut det här en gång för alla? Ja, men jag tänkte vi måste ju dra den i alla fall, för den var Ja, ju då får man ju lyssna på tapeten. det. Då får man ju lyssna på det poddavsnittet. Jag tycker vi var väldigt grundliga i den frågan. Ja, den där drog ju du upp på Bernt-journalen en gång. Var det så? Du var så upprörd över det så att det... Då är det lättare att hitta den i alla fall. Ja, Ja, men det där kan ju inte stämma. vi säger att det är ljug. Ja, precis. Det var en trollfabrik. Absolut. Vi säger så. Modeord, trollfabrik. Ja, vi går till Destroyer. På Detroit Rock City i början så är det ju någon som läser upp nyheter. Det vet jag. Jag vet. Vem är det då? Gene Simmons himself. Enligt de uppgifterna jag har så är det Bob Ezrin som gör det där. Ja, då får de lyssna noggrannare. Det där är Gene Simmons. Är du 100 på Sanna det? mina ord. Källa på det? Ja, Bernt Månsson. Shit. Ja, Gene har väl själv sagt det också för mig. Men vi kan ju inte lita alltid på vad han säger. Så. Nej. Jag tycker personligen inte att den där rösten stämmer riktigt med Gene. Aha, du vill gärna inte att det ska vara Gene. Jo, men jag älskar ju Gene så att... Jag tycker det låter som Gene det där. Då får vi ha en omröstning på vår Encore-grupp. Vem är rösten? Är det Gene eller Bob Ezrin? Nej, jag röstar på 99% Gene och 1% Bob Ezrin. Nej, ta ingen omröstning, då förlorar jag direkt. Ja, okej. Ja, vi går till God of Thunder. Där har vi ju en massa barn i början. Som... Ja, det är Bob Ezrins barn, det vet jag. Ja, David och Josh Ezrin heter de. Ja. Great Expectation. Är det... Fast har man barn som låter sådär lite läskiga ljud i de där barnen. De där ungarna låter ju... Men då, som tur så vet vi att de har gjort lite effekter på dem i alla fall. Annars skulle de vara lite läskiga och ha sådana där barn. Usch. Great Expectation är ju Dick Wagner som spelar solot. Ja, det namnet känner jag igen. Det har varit här och där. Ja, han har varit med och spelat lite med Lou Reed live och Alice Cooper och Meatloaf och lite såna här saker. En riktig session musician helt enkelt som ingår i... Men varför tog de in honom då? Var Ace slarvig den dagen eller? Ingen som vet varför det vart så. Nej, Dick Wagner spelar ju på en låt till och det är ju på Sweet Pain. Och på den här deluxe-utgåvan så är ju original Sweet Pain med Ace solo. Det är inte roligt att lyssna på. Ja, det var därför det byttes ut. Okej, Bob Ezrin var inte nöjd. Det jag har fått beskrivet för mig när det gäller Bob överhuvudtaget, det handlar ju om att han har ju ett gäng med go-to-musiker. Antingen han inte är nöjd med hur artisten låter på skiva eller att det är omständigheter som gör att artisten inte är tillgänglig och då så åker de här fram. Ja. Men det är ju lite fult ju. Visste Gene det 76? Eller Ace, visste Ace det 76? Jo, men om vi tar Sweet Pain eftersom det finns en inspelning med Ace som har ratats liksom. Och tar man Dick Wagner istället så måste ju Bob inte varit nöjd med det han hörde från Ace. Ja, men då stämmer ju Bernt. Men visste Ace om att hans solo byttes ut? Ja, det vet vi ju inte. Har Ace tänkt så här, shit vilken bra dag jag hade. Jag låter ju skitbra. Och sen kommer det fram, nej det här är originalsolo. Nej, det låter för jävligt. Ja, men har ni inte lyssnat på
Alltså den... Jo, jag har hört det, så att det... Men jag tänkte bara som artist, vad skulle man tycka om det? Att man inte blir ombedd att spela igen. Tror han brydde sig. Ja, men såklart, det där är ju ens ego. Ja. Det spelar ingen roll att ingen annan vet om det förrän nu. Men du själv vet om det då. Och det mår ju inte bra. Det känns inte bra. Nej. Ens ego får ju en negativ kick där. Ja, nu när jag tittar så spelar ju Dick Wagner även på vi ska säga Flaming Youth också. Och det är han som spelar akustiska gitarren i Beth. Jaha, Ace dög inte där heller? Nej, tydligen inte. Jag tror vi får göra ett nostalgiskt gräv när det gäller Destroyer vid tillfälle. Så att vi kan reda ut de här grejerna ordentligt. Och prata om den konceptskivan ordentligt. Ja, det ska man kunna göra. Jag tror själv knappt att jag har sagt det här, men nu sa jag det tydligen nyss. Så att... Men det är ju snart 50-årsjubileum för den. Ja, 2 år. Det är 2 år. Då har vi 2 år på oss. Ja, det är rätt så lagom. I Bernts takt så är det rätt så lagom. Ja. För vad var vi? Great Expectation. Och Flaming Youth sa det också. Ja, men där spelar ju Bob också sån här ångorgel. Där, det är han som spelar det där på inspelningen. Okay. Ångorgel? Ja, ångorgel. Herregud, okej. Ja, det är någon... det typ ser ut som en glassvagn med massa såna här piper. Den ser jättekonstig. Aldrig sett. Herregud. Du får lägga ut en bild på det här, Marco. Ångorgel, okej. Nej, det låter bättre än det är så här stor jävla ångmaskin som kommer. Tuff. Så trycker man. Vi hoppar vidare till Sweet Pain där det sjunger någon tjej som heter Tasha Thomas bakgrundssång. Och hon hade tydligen någon singelhit 1979 med någon låt som heter Shoot Me. Jaha, det lät ju negativt. Att det var så illa. Ja, men jag glömde det som stod inom parentes. With your love. Jaha, det är en vinnig föregångare, man. Shoot you full of love som det. Okej, nu förstår jag. Det var en vinnig. Shoot me with your love. Men det var Vinny kanske varit inspirerad av någonting där igen. Ja, men det var alltså någon singelhit 79. Jag lyssnade på den, jag har aldrig hört den där låten. Vad var det för musikgenre? Var det disco eller? Ja, det var väl en soul-disco-aktigt. Okej. En tidstypisk låt helt enkelt. Ja. Det var ju mycket sådana som hängde runt där, så kan jag tänka mig, som de hade med Casablanca att göra. Casablanca gjorde ju mycket sån musik också. Jajamän. Ja,
Sen var det även en kille som heter Carl Hall som sjöng bakgrundssång. Han är tydligen bara någon singelartist som bara släppt singlar men har liksom inte hamnat någonstans. Jag vet inte hur han hamnar i den här inspelningen. Jag har ingen aning. Han är så här lovande, men vi väntar på när han ska explodera. Ja, precis. Han får göra en singel till och en singel till och så. Nej. Det är så här, man har ju det ordet inom fotboll och Formel 1 och allt det här. Han är lovande. Sen går det ett par år och är man, ja, han var lovande. Ja. Det kom ju en hel del demos här från augusti 75 till den här skivan. Där Georg Smalling spelar alla trummorna. Det vet jag, det har jag hört. Och läst i böcker och så. Men det här är det, pratar vi om boxen nu? Alltså Destroyer-boxen? Ja, det är Destroyer. Han pratar om Destroyer och box, allt är runt omkring där. Ja. För Georg Smalling stämde väl Kiss och de gjorde väl uppe godo tror jag. För de påstod i Kiss-boxen 2001 då, att det var originalbandet som spelade. Så Georg Smalling var ju aldrig omnämnd där. Ja, det var någonting, kommer jag ihåg. Ja, det där som inte var han fick pengar för det där. Ja. Så han skulle lugna ner sig. Jaha, okej. Tänk att pengar löser alltihop. Ja. Jag behöver ingen cred, jag fick pengar, det är bra. Tack. Och sen, det finns ju en låt som heter Ain't None of Your Business som Peter sjunger där. Ja. Den är släppt med ett band som heter Detective 1977 sen. Men den har ingenting med Wendell Williams låt att göra? Nej, absolut inte. Nej. För Detectives version, jag lyssnar på den, det är alltså, det är exakt samma låt som Peter sjunger som demoversion. Ja, okej. Fast det låter bättre. Säger så. Låter det bättre än Peter Criss? Ja. Nej, Peter Criss var ju väldigt bra rockröst ändå ju. Ja, men den är ju jätteseg den där låten där. Dun, dun, jaha, okej, det är en dålig version. Okej, då hänger pratar vi förresten om samma band som var förband till Kiss, Detective? Jag misstänker att det är det. För det är Becky Hobbs och Lou Anderson som har skrivit den här låten. Ja. Och de var ju förband alltså på alla 2-turnén tror jag det var. 78. Jo, jag tänkte så här att eftersom jag råkar ha en skiva med Detective och jag har bara en, så måste det ha varit att jag köpte den i samband med, när den var ny och att de faktiskt var förband till Kiss. Köpte du dem på de kriterierna? Förband till Kiss, då köpte jag skivan. Jag gjorde det. Herregud. Hade du lyssnat på den innan ens en gång? Det fanns ju inte internet på den här tiden. Nej, du hade inte. Du bara köpte den. Var det snyggt omslagen sen gång? Det kan vi diskutera. Lägg upp en bild. Okay. Ja. Den är blå i alla fall. Ja. Är du säker på det?
Nej, jag är färgblind för fan. Ja, Det är klart jag är ja. inte säker. Nej. Jag är tacksam för alla färger som blir rätt. Det är, Okej. men det är ett snyggt omslag i alla fall. Så lägg upp det nu. Annars går jag och hämtar den. Då går vi vidare till Rock'n'Roll Over så slipper du hämta den. Men den måste vara riktigt bara Kiss alltihop. Rock'n'Roll Over. Det... Ja. Jo, det är hardcore Kiss det här. De skulle ju tillbaks till rötterna, bort från flamset och tramset och små Och så barn hyrde de som en- skriker och Oscar och gudar och demoner och alltihopa. Det skulle och så till sexet igen. Take me. I want you och Ja. Hooligan, vad fan var det Nej, mer? Hooligan är på Love Nej, Club. Hooligan var på Love. Just det, då gick de ju här ja. Vad fan var det mer? Take me. Making Love var med. Making Love. Ja, Mrs. Hard bara- Luck Speed. Woman var med. Mr. just det. Speed. Mr. Speed, ja. Ja. Det är ju bara just det. drag på den här och de hyrde en teater för att få det här rätta soundet också. Ja, men det är en bra skiva. Det är den mycket bra skiva. Ja. Vi kör igenom. Ja. I Want You är det ju Paul som spelar gitarrsolot i. Sen dök det upp för några år sedan en sån här typ testversion av Baby Driver där Gene sjunger istället. Ah. Och den Och var hur- inte positiv då, eller? Nej, det är ju Peter som sjunger på skivan sen, men det finns en version där Gene sjunger. Jag vet inte vilket som är bäst av dem, om jag ska vara riktigt ärlig. Ja, men det är den som hamnar på skivan. Peter måste ju ha en låt. Jaha, okej. Ja. Så Men vi han tar fick- inte den diskussionen. Men han fick ju Hard Rock Woman också, ja. Ja, men Peter... Ja, men nu får du inte vara sån. Ja, för att han skulle få en hit igen. De tänkte nu blir det en hit igen. Det är det. Följa upp Och det var väl var inte det en hit också, Hard Luck Woman? Hard Luck Woman var fan inte en hit. Vilken plats på Billboard-listan Nej, fick den? det vart ju inte i närheten utav det som Bett var. Nej, Nej. det fattar jag ju också. Men Det är ju den för vi mig- jämför med och då kan du inte säga att det är en hit. Jag har för mig att den var 28 på listan. Kan det stämma? Ja, en dag kanske. Jag har faktiskt inte kollat upp listplaceringen. Nej, jag kan inte tänka mig att Hard Vi Luck Woman... kanske ska göra någon podd någon gång där vi går igenom listplaceringen med Kiss-låtar. Ja, där Bernt tror att de är hittar och de är inte hittar. Så Ja, får, men- så får man, Bett var ju en ordinär hit Ja. som de aldrig lyckades få ihop förrän det kom, vad hette den här? I was made for loving you. Nej. ja, det var en hit. Ja, det är en hit. Det är en jättehit. Där har du en hit. Men det roliga med Beth var ju att det var ju en B-sida på Detroit Rock City. Japp. Och sen helt plötsligt så var Beth en hit och bytte de. Så då var Detroit Rock City B-sida istället. Ja, det var väl en radiostation som upptäckte men här var ju lite fin och mossig Ja. låt så vi kan spela. Och Peter men vi kan ju inte se, det är en rätt så bra låt ändå. Den görs ju bra, han Ja. sjunger bra. Ja. Och som låt på den skivan så passar den för att jag tycker att det är en konceptskiva. Mm. Som de gjorde redan där och inte det äldre som är en praktfiasko på konceptskiva. Tycker jag i alla fall. Mm. Då är det Detroit Rock, eller Destroyer, det är en riktigt bra konceptskiva. Från början. En konceptskiva slutet. innan det fanns konceptskivor, Ja. eller? Mm. Ja, och till och med slutet, där outrot som går där och alltihopa. Så att jag tycker det är otroligt bra. Ja. Och då passar Bett in där. Hade Bett blivit en hit utan det där, den tilltalade väl massan. Det är det som gör en Ja. hit. Det är ju inte vi som ska döma vad som är en hit, för det är ju jättesvårt, för det är ju massan som säger vad en hit är egentligen. Men det var ju det jag sa i någon tidigare podd. Ju mer du hör en låt, desto mer fastnar den. Och då blir den bra Ja. för en själv bara i princip. Ja, det är ju det. Ja, det är det som händer.
Det är precis som Eurovision-låtarna, de blir bara bättre och bättre ju mer du lyssnar på dem. Ja, men då måste de ju fastna först lite också. Det gör de ju inte. Jo, Sora. Det är för att du inte har lyssnat tillräckligt Nej, mycket på dem. jag kommer bara Marco. ihåg de här skinkorna som kom där efter ett tag. Och någonting annat kommer jag inte ihåg överhuvudtaget. Där på den här Sora. Men Nej. Ska vi du kommer ihåg. Nej, Du jag kommer öppnar ihåg inte en... bilden. Nej, Tyst, vi Bär. rullar Tyst. över på Rock'n'Roll Over Ja, igen nu. rock'n'roll over. Ja. Ja, då tar vi Ladies Room och Love 'Em and Leave 'Em på en gång. Där är Gene som spelar gitarr i de låtarna i varje fall. Men Love and Leave spelar Gene gitarr på de låtarna? Och Ladies Room. Ladies Room också. Jag vet inte liksom varför han spelar gitarr på de där låtarna. Jag har ingen aning. Ja, jag ska inte Det vara var väl en sån elak, dag men helt enkelt. är det inte den sämsta videon de har gjort någonsin? Love and, när han hoppar som en groda. Ja, när han står där med sina armar så nej, Och fy hoppar fan. upp och ner. Ja, och han ska vara tuff. My limousine is awaiting, and I see you coming my way. Hey, hey, hey! I'm sitting by the window, and you ask me which hotel I'm staying. Well, make the reservation between the hours of 10 and 2. How do you do? You've got the time to remember. I've got a stiff proposition, yeah. There's nothing else I'd rather do. So you lift your dress, you want to express. There's one thing I've got to confess. Love, leave up, love, leave up, Och det går, nej, det där. Jo, usch, nej. när jag såg det där första gången så höll man på att kissa på sig. Det var ju asbra ju. Jag så då... Okej. Ja. Ja. Ja, den är ju lite speciell den där. Och jag kommer ihåg katterna som var där med gröna ögon. Hade de inte gröna ögon, katterna som står på Peter Criss? Jo. Och de zoomar in med Ja, kameran så här precis. lite så här, det är farliga grejer det där. Ja. Ja. Jag har några saker med demos här också. Det är den här Mongoloid Man som Gina pratar så mycket om. Det låter som en Divo-låt. Alltså det där gitarriffet, skjut med huvudet säger jag bara. Alltså, han har använt det där gitarriffet i hur många låtar som helst och det funkar inte. Det har aldrig kommit med på någon skiva någonstans, men han envisas med det där gitarriffet. Ja, men han vet något som inte vi vet. Det är någonting som finns där. Vi har bara inte hajat det. Nej, för jag såg Sleazy Beast, något band som Gene skulle hjälpa. Så finns det någon video de står i en replokal och Tar han fram det där i riffet? och då får de spela den här låten. Och de ser så jäkla tråkiga. De bara, skjut mig i huvudet, ta mig härifrån bara. De förstår inte riffet för ett Nej. tag. Aj. Okej. Ja. Men i den låten så spelar ju Hugh Perry gitarr i varje fall i den demon. Från Aerosmith. I demon, ja. Ja, Med det riffet. ja.
För Han är den enda som förstår det riffet då. ingen aning. Och sen har... Han sa till Gene, det här är något. Och Och sen fastnade Gene. Och sen är det ju Michael DeBarres som är bakgrundssångare och han spelade ju då i Detective. Ja, Jaha, vad du ser glad ut här nu då. Fick du valuta för din skiva här? jajamensan. Jag råkar ha 2 skivor till med honom också. Du sa att du hade bara en skiva med Detective. Ja, med Detective. Men sen... Jaha, med sångaren. Jaha, okej. Jajamän. Och vad Det är är bra hans grejer. största hit då? Tack för att du frågade och jag lämnar över ordet till Roger Nilsson. Jaha, okej. Ja, då kör vi vidare med Love Gun. Oj, den är bra. Den är bra. Ja, den är... Det är väl en av mina topp 3-album i varje fall när det gäller Kiss. Fast det är många som inte tycker att plattan håller rakt igenom ändå. Alltså Genes bästa låt finns med på den här skivan. Oj. Almost Human. Ja, han låter farlig där. Ja, den är grym alltså. I'm almost human. Can't help feeling strange. The mood is out. I think I'm gonna change. You're so smooth and tender, a living, breathing dream. I've got to have you, baby. Yeah, I'm listening for your screams. I'm almost a man. Ronny berättade, han var ju skitförbannad på Gene på Grönan. För Ron hade frågat, du får fan spela Almost Human. Ja, den kommer. Han sket i att spela. Ronny var skitförbannad. Mm. Han hade glömt bort det. Ja. Så, vi får väl skrika den i Dalhalla där. Almost Human och Firestarter. En skylt med Firestarter och en skylt med Almost Human. Och så kommer han blanda ihop och tro att vad är det? Jag har inte gjort någon låt som heter Firestarter Almost Nej, Human. För på Gröna så var det jag, Jim Rudolfsson och Patrik Ek tror jag som fick Gene att spela Unholy. Oj. Vi stod och skrek Mm. Unholy. Ja. Så då drog de igång den och då höll man på att få byta kalsonger efteråt. När du pratar om Love Gun, Ja. vi har ju en poddare, eller en vloggare som vi följer allihopa, som heter Brandon Snyder, och jag lyssnade på hans genomgång utav när han har betygsatt alla Kissplattor och etta på hans lista är Love Gun. Mm. Så att du och han kan få någonting gemensamt här, Roger. Men vad Det är det. baserade han på att den var etta? Han hade lyssnat på alla plattorna och gått Ja. igenom dem och kommit fram till att det här är den starkaste utav alla plattor som Kiss någonsin har gjort. Jaha. Men han har bara gett sig på studioalbumen, ska jag väl säga. Ja, Liveplattorna. men studioalbumen är ju det är ju det som är plattorna. Men jag tycker Love Gun, om man tittar på det låtinnehållet som är där, så är det ju liksom Hooligan är ju en helt okej Peter-låt. Vi har Shock Me från Ace, där han gör sin sångdebut. Ja. Då gillade, men då, om du gillade Hooligan, då gillade du Oh Baby Driver på Rock'n'Roll Over också. Ja, fast jag vet inte om Jeans version är bättre. Ja, men de är ju rätt så lika Ja. där. Oh Baby Driver och Ja. Hooligan och sånt här. Allt som han gör. Det enda Lite. minusen med Love Gun är den She Kiss Me. Nej, den är lite rolig. Ja, men den passar inte in i den där skivan. Men det är så här trudelutthullning Gör på den inte slutet. det? Så här. Ja. Nej. Det skulle, Jag det tycker skulle inte vara, det. ja, det skulle ju vara en cover med där, och då var det den. Ja, eller var det på Live 2 de hade funderat på Jailhouse Rock? Ja, Som en det, hyllning till Elvis. ja, men så vart det inte det. Nej, precis. Ja, det vart en annan. Ja, Det hade varit någonting det. En Kiss-cover med Jailhouse Rock. Ja, det hade varit häftigt. Det hade varit lite häftigt. Och det hade varit väldigt vackert också om den hade varit på den skivan, Alive 2.
Ja, det var ett rätt så snyggt. Faktiskt. Lite undanskymt men okej ändå. Mm. Ja. Ja. Vi drar igenom snabbt här. Ja. I Stole Your Love är Gene som spelar solot. Christine 16 så är... Vad spelar han för solo? Gene? Nej, Paul. Jaha, du sa Gene. Ja, förlåt. Ja, Paul jag tänkte spelar samma- gitarrsolo. Ja, Nej, ja, Gene nej, jag spelar tänkte inget så, solo. vad fan spelar han det så? Ja, är inte det Ace? Nej. Vad var han den dagen då? Ja, han hittar väl på något roligare. Jag vet Det inte. här är ju inte bra för hans legacy när du sitter och säger såna här saker här nu. Nej, men... Han är ju Mr 10,000 volt och Cherry Ja, och men allt möjligt och Moon och allt vad han gör här nu. tänk så här. När de här skivorna kom så var det ju ingen som visste någonting om någonting. Alla trodde ju att det var original Kiss och spelade allting. Ja, så var det ju. Så frågan är om de igen... Ja, Egot bryr sig, men jag vet inte, liksom utåt sett så var det ju ingen som märkte de här sakerna. Ja, men det kan inte... Det kan inte... Det här, när du säger nu så då förstår man ju de här, då har det ju varit lite problem. Ja, absolut. Då stämmer ju de här problemen som har varit och alltihop och som man inte, vissa vill erkänna att det har varit problem. Ja. Man ska hela tiden ut. Jag såg här nu nyligen, det kom upp på YouTube, någon som hade gjort en intervju med Peter Criss om varför han var sparkad från Kiss. Ja. Och då tänkte jag bara så här, ska den komma nu? Ska han nu säga någon rolig förklaring som, ska han komma ihåg, han inte kommer ihåg vissa andra saker, ska han komma ihåg det där nu helt plötsligt? Och det blir... Nej, men han bodde ju under en pyr ett tag ju, så. Ja, men Påstår den ska vi vissa. inte dra. Det gjorde han ju inte, men det ska vi inte dra ihop. Nej. Kom inte med Trollfabriken här nu. Fan. Ja, vi hoppar vidare med Christine 16, där spelar Gene gitarr. Och sen finns det dubbla uppgifter om pianot där. Gene säger att det är han, och det kan vara Eddie Kramer som spelar pianot också i Christine 16. Ja, men Gene säger ju det i den här filmen Exposed. Ja, han påstår det. Ja, då står han ju där och plinkar. Här det, gjorde vi det låter ju, här. det låter ju som en 5-åring som spelar. när han Nej, plinkar. det låter jättebra när han spelar. Han blåser på det är dammigt också. Så att det, Okej. kommer du väl ihåg? Alltså, så står han där och håller på. Det är klassiskt. Tror ni att allting som sägs i de här videorna är sant också? Ja, och så hängde Ace där i taket så här, som han drog i lite samtidigt. Så här. Mm. Where am I? Eller något sånt han säger. Ja, vi hoppar till Got Love for Sale där Gene spelar gitarr. Och sen har vi... Men, ja, var det han på den? Okej. Ja. I demon sen för Got Love for Sale är det ju då Van Halen-bröderna är med på demon. För det var ju på Christine 16, Got Love for Sale, och sen var det Tunnel of Love som de spelar. Edward och Alex Van Halen är ju med på de demosarna. Och de var ju med i Walton. Ja, just det. Mm. Ja. Men den här Got Love for Sale hette ju då Have Love Will Trouble, va? Hette den då. Den ja. Tack med Ace som spelar bas, och Gene inte med på den låten alls. Där kom hämnden. Du får inte vara med. Nej, precis. Och sen drar vi till Love Gun, då är det Paul som spelar solo och bas. Så Gene inte med där heller. Möjligtvis bakgrundssång. Men vad är Gene då som man inte han spelar? Sen när man hör det live, då hör man den där jävla basgången. Ja, det är på I Stole Your Love. De här live-videorna, man hör den där jävla basgången gå så jävla tydligt. Så, Ja. så här. Lite häftigt tycker Ja. jag på ett sätt. Och Hooligan så spelar ju tydligen Paul slutsolot. Almost Human, där det spelar Gene gitarr igen. Och sen har vi Jim Meline, tror jag han heter. Han spelar kongas i den låten. Jaha. Va? Ja, Kongas? ja, Ja, det finns Jag kongas har där. lyssnat för lite på den låten. Jag hör ju Det är det. importerade kongas från Sydafrika. ja, han och den De finns på posten. Ah, jag ska säga, den killen som har gjort det här, han har ju spelat med bland annat inspelningar med Roxy Music, Peter Gabriel, John Lennon, The Jackson, Muppet Show och lite såna här saker. ja. Alltså en riktig sån här go-to-musiker. Ja, En, precis. en kreddig gubbe som fick Ja. Gene vart imponerad utan meritlista. Det Kom är klart, och var det är klart med. killen som spelar kongas. Ja, då ska han spela konga. Vi kör vidare.
Då har vi Plasticaster, där spelar Gene gitarr också. Denchi Kismer på som spelar solot. Sen är det Natasha Thomas med i den här också, hon som sjöng i Sweet Pain, hon som har haft en singelhit 79. Alive 2 då, studiosidan. För vi vet ju egentligen ingenting med overdubs och sådana saker på live-låten. Nej, det finns inga overdubs, det är på riktigt alltihop. Ja, men det har vi hört. Det står i den här boken Evolution of Kiss där. Allt är på riktigt. Okej, då så. Ja. Då stänger vi den då. Ja. All American Man så är det ju Rick Derringer som spelar gitarr i solot i varje fall. Och vissa Nu är han tillbaka igen. Okej. Nej, det var Dick Wagner förra gången. Så vi vet inte riktigt. För Nej. Rick Derringer kommer dyka upp på... Vilken låt sa du? All American? Jo, men det måste vara Bob. Han älskar ju att spela den låten. Ja, Måste vara Bob. Hur vet vi det nu då? det är Han har ju sagt det är okej. Ja. Ska vi ta in folkdomstolen på den här låten? Jörgen Holmstedt sa ju det att han öppnade sig och sa ja, men det har Kiss sagt offentligt. Det är helt okej att säga det, att jag har spelat på alla de här. Han spelar på alla andra låtar utom Rocket Ride. Och All American Man så är enligt vissa källor är det Rick Derringer och vissa är det Bob Kulick. Rick Derringer kommer dyka upp på Lick It Up-skivan sen också. Ja, men jag tror han har lite för mycket kärlek för den på All American Man där, Bob Kulick. Han blir så till sig när den, och han är glad när han får spela det. Så jag tror han är mer, 99% tror jag att det är han som är inblandad. För han är lite för uppspelt när han får spela det där. Jag tror att det är 50-50. Ja, okej, du tror 50, jag tror 99%. Men Rick Derringer, han spelade ju till exempel med Edgar Winterband, förlåt. Edgar, okej. För Derringer är ju ett sånt där namn som det dök upp redan under den här tiden. Att han fick cred för att ha spelat på den här. Men det är ju ett tag sedan, 77. Ja. För det är ett av de där få banden när Kiss på den tiden erkände att vi kan fadda någon annan musiker med här. Ja, på din fanclub-tid redan? Jajamän. Hade du det i söndagsvaran här nu? Att nu är Derringer i farten igen? Det vet vi inte. Nej. Okej. Men jag vet att vi har kört All American Man på I telefonsvararen. Ja, det är en bra låt. Det är en jävligt bra låt. Seven Foot Hot Look All American Man. Ja, just det. Nu så kommer Village People och pumpar det där. Det är ju samma skivbolag så att... Hej och hos. Stackare. Ja, men Bob Kulick spelar ju på de andra låtarna utom Rocket Ride då. Och eventuellt då på All American Man också. Så Ace var inte inblandad bara på Rocket Ride? Han spelar mådde han dåligt efter chocken? Han spelar bas där också, så Gene och Paul är inte inblandade överhuvudtaget. Så att... Konstigt det där ibland. Ja, men det börjar hända saker i bandet här. Det kommer bli ännu tydligare längre fram. Att det är två läger så att säga. Det är väldigt, väldigt tydligt när vi kommer fram mot Dynasty och Mask. Den tiden. Ja, det kan jag tänka. Då blir det rörigt. Ja. Vi lämnar Alive 2 eftersom vi har gått igenom allting där. Vi går till Double Platinum. Ja. Där har vi Strutter 78. Ja. Vem spelar trummor i den tror ni? Ja, det är Peter Criss. Nej, varför inte det då? Nej, det är Sean Delaney som spelar där. Nej. Jo, men vänta, det här... Nu ska vi se här. Finns det inte en liten stämning i det här också? Jo, det gör ju det. Minnas. Ja. Och vem stämde vem nu då? Jag tror att det var Sean Delaney som inte fick cred för det där, så då var det massa tjafs om det där. Och så fick han lite pengar så var han överens sen. Jaha. Vi känner igen det här. Lite pengar löser allt. För på Double Platinum så hade ju Kiss köpt rättigheterna till Wicked Lester-inspelningen också. De hade ju planerat med Wicked Lester-låtar på Double Platinum. Men det vart det inte. För när de lyssnade på det så vart det så här, nej, vad är detta?
Och sen fanns det ju en demo ifrån Destroyer och Rock'n'Roll Lover som heter Queen for a Day, som Gina skrivit som Ace skulle sjunga. Och det ska finnas en inspelning. Är det den som blir Cherry? Nej, det ska finnas en instrumental inspelning av den där. Aha, okej. Så jag tror inte Ace har lagt på någon sång på den där någonsin, utan jag tror att det blir en instrumental inspelning. Finns det någon prat om varför de aldrig valde att göra de här låtarna Nej, ja, överhuvudtaget från Wicked Lester-tiden på den här? Vem sa nej? Var det Kiss själva, Paul och Gene som sa nej, eller var det någon annan som sa nej? Jag misstänker det. Jag tror inte de ville tala om att de hade spelat i det här bandet innan, för då började någon att leta bilder. Varför inte det? Jaha, du menar att okej, det var ju fortfarande den perioden där, ja. Med sminket och allt Precis. det här. Jag kan bara säga så att under den här tiden då som Double Platinum var ny, det var inte mycket vi fick rätt på, utan det var ju att man hade gjort en nyinspelning av Strutter 78. Och jag får med att Alex Bergdahl nördar sig igenom hela Double Platinum och alla skillnader mellan originalinspelning. Ja, men den podden kommer jag ihåg. Det var väldigt mycket information på den podden, kommer jag ihåg. Så att nu kommer vi till soloplattorna. Jag kommer inte gå igenom alla som är med i vilka låtar de spelar, för då kommer vi få sitta en timme med det. Jag kommer ta upp dem som deltar på plattan. Ja, det går bra. Ja, för annars så kommer det ta alldeles för lång tid. Vi har 4 plattor vi ska igenom liksom. Det är ganska många människor med. Ja. Gene har ju använts av en gitarrist som heter Elliot Randall i varje fall, på ganska mycket av sina låtar. Och han är ju sån här session musiker. Så En kreddig gubbe. Ja. Sen har han spelar ju ingen bas på skivan själv, utan det är en som heter Neil Jason som spelar bas. Och Neil Jason är ju också en sån här session musiker. Men han har ju spelat med Mick Jagger, Paul Simon, Roxy Music, Michael Jackson och såna här personer. Oj, okej. Trummor är det Alan Schwartzberg som spelar. Och han har ju spelat med något band som heter Mountain på 60-talet. Och han spelar även med Peter Gabriels första, jag ska se om det är skiva eller turné. Nej, i Peter Gabriels första soloband. Okej. Är han basist. Efter han lämnade Genesis där då, okej. Ja. Och Alan Schwartzberg spelar ju även på Lynn Christoffers platta. Som Ja, just det, det är den skivan. Ja, okej. där de sjunger bakgrundssång. Och sen har vi någon på introsånger på Radioactive. Det är Janis Ian. Där han har släppt typ 10 plattor i USA, men det är ingenting jag har hört talas om. Alltså. Ja, är det de här i ljudet som är i början där? Så här Hosianna och allt möjligt. Ingen aning vad det är. Aha, Jo, just det. Intro. Den biten. Jag trodde du pratade om de här 10 skivorna. Nej, jag menar det här biten på Radioactive, där Hosianna och allt möjligt. Man får höra där. Som gör en så fin introduktion att man tror att nu blir det riktigt häftigt. Han har använt sig av 5 bakgrundssångerskor också. Det är Franne Iceberg. Har inte hittat någonting om henne. En tjej som heter Diva Gray. Hon började sin karriär som bakgrundssångare med Harry Belafonte. Jaha, okej. Såg Bernt lite glad ut. Nej, han ser chockad ut. Och sen har de Gordon Groody och Caroline Ray. Det är också sån här som bara hoppar in på skivor hit och dit. Och sen Kate Segal. Det är Peg Bundy. Det vet jag vem det är. Peg Bundy, Married with the Children. Jajamän. Hon sjunger. Det är hon det. Jaha, okej. Höll hon på med det innan skådespelarkarriären, eller fortsatte hon med sånt sen också? Eller? Jag ska se, hon spelade Peg Bundy mellan 87 och 97. Ja. Men innan dess var hon med i något annat band, eller var det bara så här att hon hade en bra röst och kunde ställa upp och sånt? Precis.
Okej. Ja, Häftigt. hon har ju ingen liksom musikerkarriär på det sättet. Hon har ju blivit känd för tv-serierna liksom. Ja. Han är ju med Hugh Perry också från Aerosmith. Jaha. Steve Lacy, det är också en sån här studiemusiker. John Chan Howell vet jag inte riktigt vem det är. Det är också någon sån här studiemusiker. Och Eric Troy. Sen är det en kille som heter Jeff Baxter som spelar med The Doobie Brothers under 70-talet. Ja, men Doobie Brothers känner jag. Richard Rano spelar gitarr på en låt och han var ju med i bandet Stars. Stars. Nu, Stars Fan Center, Yes Box. Jag minns det som det var igår. ja, Vad är Jag det satt för hemma med någon? mitt pojk. Hade du fanclub för dem också eller? Jag lite då. Varför har du alltid fan? Det enda du har lyckats träffa rätt på var Kiss. Och sen har du försökt med massvis med andra band. nej, men grejen var att han ville inte tjalla på till Magnus Uggla så han fick ju sparken därifrån. Var det inte så? Nej, anledningen till varför jag fick sparken från Magnus Ugglas fanclub, nu ska vi vara lite seriösa. Det handlar om att Magnus Uggla blev osams med sitt managementbolag. Jag var anställd av managementbolaget för att sköta Magnus Ugglas fanclub. Så att när Uggla sparkade Eddie Larsen och vad fan hette de? Artisttjänst hette de. Då gick han ju till Emma Telstar och Emma Telstar vill ju inte driva fanclub. Det är ju inte deras grej. Nej. Så De att, känner till dina stars. Och allt det Men här. skulle inte du sno deras fanbas eller vad det var? Det finns inga bevis för det. Det kan finnas någonting skrivet i ett kommande nummer av Sweden Rock, men jag är inte säker. Nej, då hoppar vi det. Så får Nej. Nu har han öppnat lite på glöd. Vad tänkte du? Du ska ju alltid vara så snäll och ärlig. Då kommer det fram såna här lite dolda grejer här i alltid här. Men det där har jag inte ens gjort. Det Nej, finns de som bad mig göra det. Ja, men, Varför säger du att du ska berätta det i någon framtida intervju? Du försöker tvätta ditt vänta byk här. Du. Ja. avskeda inte Magnus Uggla, det är för att du inte ville stjäla alla adresser till fanklubben. Nej, Jo, han tog och stekte falukorv då, sa du. Ville Magnus Uggla göra dig kriminell? jag vet ju hur de där skrevs, de adresserna. Det var ju på såna här Ja. A4-ark. Och, Ja. jag vill inte kännas vid något av det Nej, här. det där var en sidohistoria. Så nu går vi vidare. Han känner sig trängd här nu. Ja, Bernt. och de Ni får läsa tidningen Sweden Rock sen. Jaha, han ska alltid hålla på och hemlighålla sådär. den jag sökte efter var Cher, va? Som Ja, hade telefonrösten. Ja. Ja, precis. Som alldeles så här vild också. I den. Ja, men hon låter ju också jätterolig. Ja. Det var... Men hon var stor sen. Ja. Eller hon var ju redan stor då faktiskt. Ja, men hon har ju... När var hon stor egentligen, Cher? Det var väl... Solen Cher Ja, 68. precis. Är det 68 hon var redan stor egentligen? Den första hitten var väl Dark Lady, va? Nej, den går 73. Men var inte hon solartist då? Jo, det var Dark Lady är sol. Ja, det är väl hennes som solartist första hit. Men jag tänkte hon var ju så stor och hade tv-shower och allt möjligt. Ja, det var ju det som var grejen. Runt 68 så hade hon och Sonny Bono, tror jag han hette, Ja, en precis. tv-show tillsammans. Mm. Ocean Queen, New Orleans, brushing her cat in a black limousine. On the back seat was scratchers from marks of men, her fortune she had won. Couldn't see through the tinted glass. She said, "Home, James." He hit the gas. Followed her to some darkened room. She took my money. She said, "I'll be with you soon."
vi får inte glömma bort Donna Summer också. Hon är med på See You Tonight också. Ja, men var det inte då han prasslade med båda Gene? Ja. Aj. Han var en two-timer. Inte Donna Summer, det var Diana Ross. Och Nej, han har haft ihop det med Donna Summer också. När han var han där då? Diana Ross vet jag. Ja, med Donna Summer också. det där vill vi ju gärna gräva Nej, lite grann i. nu förstör du för Bernt. Bernt vill ha Donna Summer som ett helgon. Hon är helgonförklarad för Bernt. Mm. Och sen blir det ju jobbigt också, för hon var ju gift under den här tiden. Ja, Ja, precis. men det var i Tyskland. Det. Jag är lite osäker på. Donna Summer kan ha varit innan Cher. Det är inte säkert att det var samtidigt. Nej. Han var, jag vet att med Cher och Diana Ross så var han two-timer. Ja, absolut. Ja, och dumma sig lite där. Och det är inte bra. Vi rekommenderar det inte, för det blir väldigt struligt ofta. Så att tänk det på blir det. aldrig bra. Ni som funderar på det. Ja, Det enda gång det funkar med two-timer är när man är otrogen mot Kiss och lyssnar på andra plattor. Ja, och det Ja. har vi gjort poddar om som man Ja, kan det har vi lyssna gjort på. på. Ja. Då. Ska vi hoppa vidare till Ace-platta då? Ja, han kan inte haft många gäster med. Nej, alltså han har ju Anton Figg på trummor. Det är det liksom. Ja, men det är ju jättebra, för då blir det fart på skivan. Ja, Det har ju Daniel förklarat. När Anton Figg är med, ja, då blir det då bra. är det bra. Då blir det Ja, då är det råkrav. bra. Och det var ju någon platta där Anton Figg inte alls var med, och den var inte bra. Nej, Då var det pannkaka. han har några bakgrundssångare också. David Laszlo, Susan Collins är också såna här som bara kommer in och gör bakgrundssång. Han har ju också bakgrundssång av Larry Kelly som spelade tillsammans med Ace 69-70 i något gemensamt band. Jaha. Och sen så i Rip It Up så har de ju någon som heter Bill Shanneman. Han spelar sån här koklocka. Cowbell. Ja. Mer Ja. cowbell. Det Och blir han- precis. och Och han- det blir Ace the Cults fel alltsammans. Ja. Och Don't den, feel the reaper. och den killen har ju gjort, vad heter det? Soundeffekter. Ljudeffekter Aha, på okej. Bruce Springsteens Born in the USA. Sen. Jaha. Mm. Och Vad är det för ljudeffekter? Ja, jag vet inte. More Cowbell. Mm. Sen åkte jag ner i mixen. Så. Ja. Och sen han spelar gitarr och bas på alla låtar förutom Ozone. Där är det en kille som heter Will Lee som spelar bas. Och han var ju med i det här husbandet för The Late Show med David Letterman. Okej. Då kom han in tack vare trummisen då. Eller tvärtom kanske. Ja, Det vet vi inte. Eller tvärtom. Ja, det kan det vara. Okej. Ja. ja, precis. Ja. Så, det var Ace det gick fort. Ja, det gick fort. För det vet vi att det är inte så många som ville besöka honom. Nej. Och sen kommer vi då till den skivan som sålde mest första veckan i USA av soloplattorna. Ja, den klassiska gröna skivan där, ja. Ja, När ni hör på mannen med tappar det 9 helt. liv. Ja, mannen med 9 liv. Ja, ni bara gissar bara. Gene, Paul, Ace. Det kan inte vara Nej. Peter, jo. Ja, det är Peter. Det vet vi sen Det efter har vi dess. pratat om. Det Ja. vet vi. Ja. Mannen som sålde mest. Mm. Han har ju liksom också använt sig av lite samma personer som Gene då. Med, vi ska se. Hade han inga vänner själv då, Peter? Nej. Och så fick han... Gene, har du några vänner som ställer upp? Jo, men alla de här, Alan Schwarzenberg spelar ju trummor på vissa låtar. Det är Neil Yates som spelar bas, Elliot Randall gitarr. Så de har ju liksom partat på de här killarna. De enda som ändrar sig är ju egentligen någon som heter Art Manson, en gitarrist som har spelat med John Lennon och Barbara Streisand, Cher och Billy Joel och lite sådana saker.
Och sen har vi en basist som heter Bill Bodin som har spelat med Van Morrison, Lee Sayer, Cher, Olivia Newton-John och lite sådär. Sen har han använts av sessionmusiker allihopa. Förutom någon som heter Maxine Dixon. Han har använts av Lenny Castro på percussion också. Och han har ju spelat med typ Stevie Wonder, Toto, Barbara Streisand, Eric Clapton, bla bla. Det är också någon sessionmusiker de bara kastar in. Förlåt, sa du Pepe Castro? Nej, Lenny Castro. Lenny Castro. Det finns ju en Pepe Castro som är välkänd. Vi kommer ta honom på Unmasked. Ja, Pepe Castro är med där. Men vad gjorde Peter Criss på skivan då? Han sjunger. Han sjunger bara. Det är som Gene Simmons gör på scen. Han sjunger bara stort Precis. sett. Ja, Gene spelar gitarr på vissa låtar där också. Men okay. basen har han lämnat bort till någon helt annan. Sen är det Michael Carnham och han är ju egentligen han är inte känd för musiker. Han är ju mer en sån här scendesigner. Så jag vet inte hur han hamnar här och bara sjunga. För det står när man kollar upp honom att han är inte känd för som musiker, men han har gjort såna här små framträdanden och hoppat in lite här och var. Men han har gjort sig känd som scendesigner och scenograf. Ja. Men Peter Criss kanske bara bjöd med honom efter en runda. Så kom med in i studion, det är spännande här. Och sen har vi Steve Lukather också. Men det är de känner man ju igen. En av Toto-gänget. Ja, det är Toto-gubbe. Och sen har vi en kille som heter John Tropea. Han har ju spelat med Alice Coopers i det här The Hollywood Vampires, va? Ja, okej. De har vi gått igenom allihopa. Han används av Brandon Harkin också från Stars. Ditt gamla... Ja, det är vad är bra. det för med det egentligen, Bert? Ibland har du konstig musiksmak, men det förklarar ju att du gillar Mello också. Stars, ska vi dra det här med Stars? Nej, inte dra någonting med Stars. Usch, nej. Det är Kiss-koppling där. Ja, och sen har du ju Stan Pendridge också som spelar gitarr på hela skivan. Och han... Men det är väl en sån här samarbetspartner som Peter Criss haft mycket? Redan från Chelsea-tiden. Ja. Nej, det är ännu tidigare tror jag än Chelsea också. Ja, det är väl men de är ju Criss. barndomsvänner med mig. Ja, det är väl hans närmaste vänner som han har med sig där och tycker att det är bra att ha med. Precis. Så, då lämnar vi honom och hoppar till Paul. Och där var det inga som gästade förutom Paul då? Typ. Nej, Bob är väl med kan jag tänka. Ja, Bob Kulick och sen vad heter han nu då? Jo, nej, från Okej. Nu har jag tappat namnet helt. Jörgen Holmstedt. Jörgen Holmstedts polare Steve Baslow som han pratade om Ja, här. Steve Baslow, ja, just Ja, som spelar bas. Steve Baslow. Nej, Ja. Steve Baslow. Nej. Som spelade med Meat Loaf 1982 och om man vill lyssna på, och det vill man, det samtalet som vi hade med Jörgen Holmstedt för inte så länge sedan. Nej. Där dyker upp fina Men grejer. du kan höra honom spela på Pauls solarskiva. Ja. Steve Baslow. Ja, och så får du höra Jörgen berätta om Steve Baslow. Ja, Det är Steve bra Baslow. Ja, och sen har ju då, vad heter han? Ja, det är Bob Kulick nästan på, det är, han spelar alla låtar Bob Kulick. Han har ju Richard Fontana från Piper som spelar trummor. Ja. Kisskoppling direkt. Vem är han känd? Har inte han... Vad är han känd för då? Är det att ha kisskopplingar där gamla? Piper är ju ett förband till Kiss en gång i tiden. Men är inte Richard Fontana polare med Lydia Chris? Ja, det var han. För att han var där när vi var i New York 2019. Så var det en gammal gubbe som satt där bredvid och skröplig och dan. Och så säger hon att det var Fontana och jag bara okej. Jag hade ingen aning vem det var. Så duktig var jag. Så vet jag efteråt, shit, jag har träffat honom och hälsat på en legend där. Och jag har för mig att
Om de var vänner i alla fall. Jag ska inte gå in och spekulera någonting mer, men de var vänner. Nej, men jag vet ju Goda. att Richie Fontana, alltså, eller var det att de hade gjort demoversioner och inte fått betalt för det, Ja. så har Paul använt demoversionerna på skivan. Oj. Ja, det var någon cirkus där också. Jag vet inte om plånboken åkte upp där också. Ja, men de Löste kom problemet. överens som vanligt. Jag vet Innan domstol så åkte plånboken upp i bordet. Okej. Mm. Ja, ja. Så Richie... Men jag har träffat honom, så det är lite häftigt. Ja. You're like some bad disease. You really brought me to my knees. I can't stop loving you. I'm sick to think you love me too. I need a miracle. I need a cure. I need a miracle. You can be sure. Och det gjorde Clifford, Johnny och Morgan också, men jag vet inte fan om någon utav oss visste riktigt vem det var. Kopplingen nej. Jag hade vetat om det. Ja, du hade Ja. vetat om det, men det värsta var att Lydia presenterade ju honom och alltihopa. Och jag tror att jag var så här politiskt korrekt och sa, trevligt att träffas, det var häftigt. Och sen sitter jag och funderar, men fan, vem är det egentligen? Det var kanske en Clifford eller Mogge kanske visste vem det var, eller Johnny, det borde de veta. Men han spelar inte trummor på alla låtar. Han har ju Carmen Appice på en låt också. Jag ska se vilken låt han kör på. Det är Take Me Away. Together is one. Together as one. Mm. Vet du vad han har för vinnykoppling? Oh ja. Ja. Den är inte att leka med. Nej, Han tycker inte om Winnie. nej. Don't mess with that shit, som han säger. Och sen på It's Alright så är det Craig Cramp som spelar, och han har spelat med Fluid Neddy och Art Garfunkel och lite sådana saker. Och sen vad spelar han för något då? Dog Katsaros. Han spelar ju Balance ihop med Bob Kulick, så de behövde väl någon hjälp med någonting, så de spelar i samma band de där två. Ja. Och sen använder de sig av en bakgrundssångerska, och det är Maria Vidal. Hon spelade i Desmond Child and the Ruth, det bandet. Hon hade ju en jättehit 84 med Body Rock. Born on a hungry street, children of darkness grew up on the beat. Anything in our way, we'll just move away. I've got the heart to win. You've got the eyes that say that I can. We're gonna turn this town upside down tonight. They can't stop us now. Body rock, get your body in the music. Body rock comes from deep inside you. Body rock, let your body talk to me tonight. We come. Tack. Ja, Det var aha. dit jag var på väg. Ja, den känner jag igen, Body Rock. Ja. Det var så här MTV-plåga kanske, eller något sånt där. De gjorde Ja. väl någon... Eller gick den på Top of the Pops, har jag sett den kanske efteråt. Nej, det var en Inte det någon jättehit sån här- i Sverige alltså. Ja. Var den hit i Inte- Sverige Ja. också? Blandar jag ihop det nu? Är inte det någon sån här rullskridsko-låt som vart sketa stor? Body Rock. Oj.
Var rullskridskor stort? Eller är det tema från en film? Ja, det är filmmusik till någonting, det vet jag. Mm. Men jag kommer inte ihåg Body Rock. vilken... Hur går den då? Går den så här body rock eller så? Ja, precis. Det är någon sån här halvdisco-historia. Ja. En snygg video med en snygg kvinna i som håller på. Ja, okej. Det Ja. låter som en klassiker det där. För då, jag börjar ju fundera här, för enligt intervjuer med Desmond Child till exempel, så träffades ju Desmond Child och Paul vid inspelningen av Dynasty. Ja. Undrar om det verkligen stämmer, om Maria Vidal från hans band är med redan 78. Ja, men hon kanske gjorde att connectionen kom där. Så, då, ja, så. så kan det ju vara, absolut. Det kan ju vara. Hon är den länken till Desmond Absolut. Child i sådana fall. Då. Så kan det Lite vara. roligt. Ja. Body Rock förresten, om jag får backa till Ja. den. Om ni är tillräckligt gamla så kommer ni ihåg Lorenzo Lamas. Ja, han kom Ja. han var ju med i Falcon Crest och sen var han en totalt värdelös skådespelare. Ja, just det. Han ja. Ja. Han Han, var bara snygg och sen var han inte så mycket mer har jag för mig. han har huvudrollen i filmen. Nu, som sagt, det här är ju under en tid som jag såg nästan allt, men den här som kom i slutet på 84 och början på 85, det är liksom en riktig Du missade jävla den här hitten alltså. dynga. Body rock. Det är en bra låt. Jaha, okej. Jag pratar om Roger filmen nu. rekommenderar Body Rock och Bernt rekommenderar filmen med Lorenzo Lamas. Body För Rock. fan, inte den. Den är så bra så. Fy fan vad bra den är, Bernt. Vidare till Dynasty. Ja, den är, där var det Nu. väl jävla... Nu är det något... Det är ju Return of Kiss och det måste bara vara originalmedlemmarna här nu. Eller inte. Anton Fix spelar ju trummor på allting förutom Dirty Living. Så det här... Det måste vara en tillfällighet. Så Dynasty har en koppling med Psycho Circus. Det är Return of Kiss på båda. Ja. Men det är bara 2 som bestämmer och de andra är inte riktigt med. Ja, fast det är lite konstigt att det blir så här på inspelning, för att det finns ju inspelningar på när de repeterar I was made for love you, Show Me Something och Dirty Living. Ja. Det finns ju typ 7 timmar inspelning tillgänglig på det där. Och där är ju Peter Criss med i de delarna. Ja. Men det händer någonting emellan det här när de repeterar tills inspelningen kommer. Då har det hänt någonting. Nu ska vi se här. Det här känner jag igen från en podd jag har lyssnat på. Återigen Alex Bergdahl. Ja, precis. Och om jag minns hans tolkning rätt utav det här, så handlar det helt enkelt om att det var för det bästa för alla eller någonting sånt. Mm. Eftersom man inte kunde leva upp till det som önskades, alltså den kvaliteten som önskades på plattan. Om jag inte minns alldeles fel nu. Att det Nej. var bäst för alla. Ja, eftersom inte Peter kunde trumma på Det det låter, ju viset inte, som... det låter ju inte bra när du säger så att det är bäst för Nej, alla. det var det inte heller. En arbetsplats. Ja, du har varit med i projektet, du är jätteduktig. Men det är bäst för alla att det du säger ska vi inte ha med. Nej, varför inte det? För det är bäst för alla. Det låter ju inte bra. Nej. Och så undrar man varför det blir problem i bandet. Ja, men det var ju här det börjar liksom, riktiga grupperingarna börjar. Ja, För om man tittar på Ace låtar, han spelar ju bas, han spelar gitarr, han har Anton Figg på trummor, Gino Paul är inte ens med i de här låtarna. nej. Men då blir det ju det här att man kan diskutera det i det här att det finns ju alltid 2 versioner på sanningen. Ja, Att den sanningen som Gino Paul behöver inte stämma. Bara för att de har kavlat ut den mest så att alla har hört den betyder inte det att det stämmer. nej absolut. Och den versionen Peter och Ace säger kanske inte heller behöver stämma då för att de är negativa och sura. Och någonstans där i mitt emellan så finns sanningen egentligen. Ja, absolut. Att det kan vara som på Psycho Circus att man tyckte inte att det här var inte bra som Bernt säger att det var bäst för alla. Och det var ju samma på Psycho Circus, det är bäst för alla. Och då sabbade ju de den kemin som de hade från turnén 96-97. Ja. Det som man...
det som jag märker på med vissa band så är det att man har en studiosättning utav musiker. Men det är inte nödvändigtvis de musikerna som åker ut på turné. Nej. Medan vi har ju alltid trott att Kiss har alltid varit Kiss. Det är Kiss på framsidan, Kiss på låtarna. Ja. Och sen i efterhand så har vi fått reda på att nej. Nej, och det är det som Roger håller på att förstör för oss här nu. Men enda stället de har varit öppna med att det inte Kiss som spelar, det är ju deras soloplatta 78, där har de ju gått ut och berättat att det är den här som spelar här och det. Där har de ju inte mörkat det, att det är fyra. Men där kunde de ju säga det officiellt. Precis. Så då bjöd de ju in gäster och det var deras egna skivor. Precis. Så då är det jättelätt att säga. Men det här Dynasty är ju the return of Kiss. Ja. Nu ska de ju men då- återförenas, då ska de ju vara där och så säger du att nej, så var det inte. Nej, för när de skulle upp på turnén, de hade ju planerat att ha med sig liksom en nöjespark och ställa upp på parkeringsplatser och det. Tills de kom på vart ska de parkera bilarna som ska på konserten och gå på nöjesparken. Och sen vad kostar det? Det är väl, Ja, Bert. Men den problematik, men då är vi tillbaka på den här problematiken som jag tog upp alldeles nyss. Att, och som ni också varit inne på, nämligen att här förstörs ju sämjan helt enkelt. Ja. Och jo, det fanns ju en aspekt i det här. Återigen från Mr. Bergdahls podd. Hade vi inte skivkontraktförnyelser här någonstans? För att jag minns att Dynasty var den sista som kom ut på EMI. Och För sen Unmasked är utgiven hos Polygram. Precis. Och där händer det någonting. Ja, de fick ju en jättedeal, men de var ju lite klantiga. De hade skrivit in att det måste vara 3 originalmedlemmar i det kontraktet. Ja. Sen när Winner kom in så försökte de ju mörka det. Nej, Ace är kvar i bandet. Ja, men gå till plattan nu med Dynasty. Ja, här. med Dynasty, det är inte så mycket att säga. Det är Anton Fix som spelar trummor. Peter spelar på Dirty Living. Ace spelar på sina låtar själv, de andra är inte med. Och Winnie Poncia är med på bakgrundssång, han spelar keyboard i I Was Made For Love You. Det som det ställer mig en fråga där, att Ace hävdar alltid att han är polare med Peter. Men det är ju Ace polare Anton Fig som tar trummorna och spelar trummorna där. Hur är det med det? Och nu när man tittar efterhand på det där, oavsett att Gene Simmons säger så jävla mycket dumheter, så verkar det vara så att när Gene och Peter träffas så känns det väldigt så här gemytligt, vänligt. När Paul och Peter träffas så är det inte riktigt samma sak. Och det är inte samma sak när Peter och Ace heller träffas. Nej. Men när Gene och Peter träffas så blir det den här värmen som man märker hos dem. Jag tror ju att någonstans vid soloplattan, det var ju där Anton Fig började dyka upp första gången. Det måste ha hänt någonting någonstans. För han byter ju trummis helt enkelt. Han dissar ju Peter nu. Ja. Så att någonting har hänt på vägen här. Som vi inte vet och det är om. ju, och det är den här biten som vi pratar om, att det finns inspelningar och sen i slutändan så det är nog bäst för alla att vi tar in en annan trummis. Men visste Peter om det redan? Ja, det måste han väl ha hört, för fan att det inte är jag. Tänk när han sätter på skivan och lyssnar. Ja, det där är inte jag. Så det spelar väl ingen roll. Han måste ju känna igen sina egna... Han måste ju ha hört det. Vad tänkte han då egentligen? Nej, Tänk dig själv om du sätter den situationen att du har gjort ett stort jobb och sen när det kommer ut så att det är inte din grej. Men tänk, vad ska man göra? Tänk så här då. Eftersom det är Winnie Poncia som väljer att Peter inte ska spela på skivan. Det finns ju en anledning till Winnie Poncia producerar ju även Peter soloplatta. Ja. Och det fanns ju ett skäl till varför man valde Winnie Poncia, och det handlar ju helt enkelt om att man ville på något sätt mäkla fred med Peter Criss. Och sen blir det bara ett jättefel istället. Ja, men är det inte att man gömmer sig bakom honom?
För, Beslutet är taget utav andra, sen gömmer man sig bakom honom. Han tar skiten, han är beredd på det för han är producent, han är van att ta skiten. Han vågar fejsa det. Han vet att bandet fejsar de här så kanske det inte blir någon turné, det blir problem. Jag tar skiten. Jag är the bad cop i det hela. jo men alltså på soloplattan så då funkade ju Peter fortfarande på något sätt. Men då var det ju lätt att acceptera. Han var ju stjärnan, han bjöd ju in Jo, gäster. men Det är ändå- ett helt annat koncept. Men ändå så väljer ju Winnie Ponzi att ta in Alan Schwarzenberg på vissa låtar. Ja, men då är det ett helt annat koncept. Ja, Då säger du ju till, ja men Peter, det är ju du som är stjärnan. Här bjuder du ju in andra gäster. Jo. Och det där faller du ju för. jo men sen när Det det är ju kommer... marknads... Det är ju bara bullshit alltihop att Jo, du men- säger det. Jo men sen kommer vi till Dynasty och han är ju med på de här inspelningarna. Ja. Och så bara, bom, borta. Ja. Och så är Anton Figg där istället. Ja, och det har ju tagit jättehårt. Ja. Det säger ju sig själv att man sen ser ut som ett borta, hej kom och hjälp mig sen på turnén. Du har ju blåst honom, han är inte med på skivan. Du har tagit in hans för allt det här och så blir det så här. Det är inte en rolig grej. Så att sen skylla på att han är borta tack vare droger, ja det är väl den enkla förklaringen, men det kan ju vara Men mycket att- samarbetet var pannkaka där också. Ja. Så att egentligen så pratar vi om en slags kombo utav Absolut. droger och sen att det funkar inte. Inspelningen Nej. funkar inte. För bandkemin finns ju inte där. Nej, den är ju dött Och, här och, nu Paul, alltså. och Paul och Gene är inte Guds bästa barn. När man ser på Paul när han blir sur, där stoppar han in dig i en garderob och sen kommer du ut från garderoben först när han öppnar den. För, Så gör han ju med många och det kan jag tänka mig att han har gjort med Peter Criss och Ace och det säger han ju öppet fortfarande än idag. Nej. ja. Och det då såg vi ju där i New York avslutningen. Det fanns ingen chans att han skulle öppna den dörren för dem. Nej. Nej, Det var han har redan bjudit så mycket och ingenting. Ja. Han bjöd inte in ens en gång Bruce på den där. Men om man tittar då när de går ut på Dynasty-turnén så är ju Peter med, men jag vet ju på vissa konserter mot slutet av turnén så sackar han ju ner tempot med flit Ja, för ja, jävlas. Ja. Men gick det inte då snack om att det var mycket droger, att det var det som hade gjort att det Nej, var så? jag tror att det där var payback alltså, jag tror det. Han var så jävla irriterad. Det kan det ha varit. Det här är ju också en tid innan clicktrack. För att idag har ju alla artister clicktrack i sina öron. Ja, det har vi ju hört. Ja, och så kan man uttrycka sig. Ja. Nej, men, och det gör ju att du behöver ju inte en trummis som spelar fel längre, utan han kan spela vad fan han vill, eller hon. Ja. Eftersom så du har det- klicktracken i öronen. Ja, det är ett väldigt stort diskussionsämne nu i samband med Motley Crues utsläpp av sin senaste singel Dogs of War. Sånt där. Men vad hände mer på den där? Var det ingenting annat sen på Dynasty? Nej, alltså de kör sina egna race i stort sett alltså. Ja. Det är där det händer. Det är väl där det blir den dåliga kemin Ja. med Peter Criss där. För- Sen kan man ju väl skylla på att det var si och så. Gör man så där mot någon så skapar man ju också ett problem. Absolut. För sen på Unmasked efter, då är det är ju samma sak igen då. Ace kör sina låtar Ja. och Gene och Paul kör sina liksom. Och Peter är inte ens med här. Det är ju Anton Fix som spelar på allting här. Han kom inte till studion ens en gång. Nej. Det är ju... Det är ju sorgligt när det blir så. Ja. Jo, och som sagt... Och vi vet ju versionen vem man skyllde på hela 80-talet. Ja. Det var ju Peter Criss. Peter Criss var skit, det är han som har gjort det. Det är liksom, det är samma koncept, de kör ju liksom sina egna race. Det enda är ju att Holy Night spelar ju keyboard i Shandy då. Hon gör sitt intåg här. Ja, och sen i Shandy så är det en kille som heter Tom Harper som spelar bas. Han är ju Jeans bastekniker tror jag. Ja. För Holy Night är ju känd för andra grejer. Sen är mer absolut. poppig. Och sen hade hon ju själv en solokarriär där med det här.
Vad hette det där bandet som hon hade med stora frisyrer som de hade Sat? Var det Heart hon var med i? Nej, inte, det är nästan likadan frisyr, men det var inte Heart. Vad hette det där? Det var ett band. Men de hade några hit. Ja, det stämmer. Ja, så det var 2 killar och hon. Mm. Vad är det för band ni pratar om nu? Hon har skrivit låtar till Tina Turner, Pat Benatar, Heart och Cheap Trick och såna här saker. Unmasked, där har vi den. Hon var med där tack vare Anton Figg. I mitten av 80-talet så kom hennes band Device. Ja, just det. Hanging on a Heart Attack. Can you ride the rhythm of this human wave? Caught up in the music, in the space you say. Caught up in the magic of it, caught up in the madness. And you feel the fire pumping through your veins. You try to get up and here it comes again. Right down to the basics of it, right down to the why. What if you feel again? Hold on, come back, oh yeah. Well, it's just that easy. What if you feel again on a heart attack? Hold on, come back, oh yeah. Well, it's just that easy. Bring the Den Från känner jag inte till. 22 Jo. Be Free. Ja, den vet jag. För den, 86. jag har den på maxi-singeln. Ja. Och de var ju väldigt stora där och fick ju ett antal hittar med det. Så att det är Device. Device. Jo då, jag Men vet. du har hört den låten, den är jättekänd. Mm. Det Hanging är on fullt the Heart möjligt. Attack. Det är bara att Ja, det här bandet har bara gått med spåret mycket förbi. syntar. Så här, syntar. Ja, men alla Mycket hade syntar. syntar då. Till och med Queen Ja, men hade syntar. jag gillade den skivan då. Jag gillar fortfarande än idag låtarna på den skivan. Den tilltalar mig. Ja. Ja, vi kör vidare till det äldre då. Och Ja, men där var det väl ingen som ville vara med på den. Nej, det är bara en kille som heter Tony Powers som spelar keyboard på Odyssey. Och han har ju varit med och skrivit låten och han släppte den själv också sen efter. Så det finns en version av Odyssey med Tony Powers också. Aha. From a far off galaxy, I hear you calling me. We are on an odyssey through the realms of time and space. In that enchanted place, you and I come face to face. Once upon that yet long ago someday, countless times we've met along the way. Han var inte bara där och satte på power på. Men det är samma sak här liksom. Ace gör sina saker. Ja. Paul och Gino och Erik håller på med sina saker. Så att Ace är avskild. Alltså nu redan från Dynasty-plattan är han avskild liksom. Så det är inte Men tänk då att i det här vevan då kommer Eric Carr in. Ja.
Han har kommit Eller in på har kommit in redan. han har kommit Ja, in. han är ju där. Och det måste ju kännas väldigt konstigt hela band. Men jag vet att Eric Carr och Ace gillar ju varandra. Ja, men, De gillade mycket varandra och sånt här. Och det är ju konstigt. Han kommer ju till någonting som inte fungerar. ja. Och så får de lite harmoni där på 80-talet och det funkar. Och sen spricker det ju sen igen. Om man lyssnar. Det kunde man höra på Alex Bergdahls senaste podd som handlade om Hot in the Shades, de här Exposed 2 som skulle spelas in. Så var det rätt så intressant med lasershower och besviken Erik Carr för att hans Little Caesars tas bort och allt det här. Man provade inte den liven sen. Det var bara, Paul hade bestämt, den ska vi inte spela. Ja, precis. Och det, där har du igen det här att man dissar på så jävla... Jag tror Paul, han är inte så jävla duktig på det här hur man säger till andra på ett fint sätt, tror jag. Nej, ni ser ju bara i intervjun när Gene blir förbannad. Ja, han har lite så... För samma sak händer ju med Vinny sen också, när han bara klipper av alltihop istället. Hade han en diskussion eller har han svårt... Eller gjorde han bara. Ja, för det är ju samma med Peter, det är samma med Ace när han blir sur på honom, samma med Vinny, samma med Mark St. John. Han hittar honom först och sen är han bara skit. Ja. Först hyllar han honom och sen nej, det där är totalt värdelöst och bla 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 bla. Och där kan man ju fråga, men vad såg du hos honom från första början? Svara på det egentligen. Mark St. John måste ju ha varit något jättekonstigt feltänk alltså. Ja, det är Paul Stanley och Paul Stanley kommer aldrig erkänna det feltänket. Nej, aldrig. Nej, självklart. Det var Jeans fel att det var så. Det var Jeans fel. Jag hade en sak till på det äldre, det är att i låten Ice är det Alan Schwarzenberg som spelar trummor. Han som spelar på Peters soloalbum och Jeans soloalbum. Så Erik Carr spelar inte där. Kiss Killers. Ace spelar inte ett skit på den. Det är Bob Kulick som spelar på alla låtarna. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, alla de här. Och nu är vi inne det är Pauls egna soloprojekt igen. Där, precis. Är Gene med på basen en gång på de där? Nej, Paul... Jo, på Nowhere to Run. Alla andra spelar Paul bas. Ja. Konstigt sätt det där. För sen har de den här Michael Japp också med som spelar lite. Okej. Men det här, det är som du säger, det här är ren Paul solo. Ja, det är det. Ja. Okej. Ja, vi är på väg mot någonting annat. Det finns ju mycket intressant kring den här plattan att ta upp. Fast kanske en annan podd. Ja, det får vi ta en annan på. Inte nu, Bernt. Ja, då hoppar vi till Creatures. Där, vi har ju pratat om det här tidigare, men vi har ju Stephen Fry som spelar, vi har Bob Kulick på vissa låtar, det är Robin Ford. Vi har Vincent Cusano. Eller hur? Han låter bekant. Han låter jättebekant. Men spelade han Gura på någon låt egentligen där? Ja, han spelar på I Love It Loud och Killer. Okej. Och sen spelar han även på demon på It's My Life också. Jag vet inte om han spelar på låten Back on the Streets. För de gjorde ju den också. Ja, det måste han väl ha gjort. Ja, det var det enda plumpen med Creatures-boxen att de inte la med Back on the Streets där i. För den har finns den ute eller? Nej. Nej. Det är ju Paul som sjunger den, men hur vet vi att den finns då om den inte finns ute? Nej, den är inspelad. Men hur vet du det om den inte är ute? Inside information. Vem har sagt den jävla inside information? Är det Sture på... Nej, jag tror att det är Julian Gill faktiskt. Och han Julian Gill som har sagt. Han har koll på de där grejerna. Ja, det där måste ju frågas. Han ska ju göra semesterpodd för oss här. Håller han på så här. Ja, men det är just det, när du ändå pratar om det. Det kommer ju handla om den här perioden, ja. Ja, men då är det ju värt att lyssna på sommarpodden också. Julian får för det första svara för sitt eget. Sen är det ju som så här, och det kanske vi borde säga lite oftare. Den här podden textas ju på en hel del olika språk. Bland annat engelska, tyska,
finska tror jag till och med. Och japanska va? Ja, Mm. japanska också. Och översättningen kanske inte är den allra mest 100%, men man Nej. får åtminstone en känsla av det. Och jag tror, Julian J, jag tror du sitter och lyssnar där. Och jag tror att du ser texten längst ner. Gini och Bernt blir Bernie. Mm. Bernie. Wow. Men, Så att Julian, jag vet att du lyssnar. Jaha, du tror det? Okej. Ja. Ja. Men han ska vara Eller i tittar. sommarpodd i alla fall. Mm. ja, men här har vi samma fenomen som på Unmask. De ger sken att Peter är kvar på Unmask och ger sken att Ace är kvar i bandet på Creatures. Ja, och det blir ju inte bättre när man tar med honom på den här jävla Europasnurren. pressreleasen där man och allt det här och de här klassiska videorna där Gene går fram och säger någonting i Ace öra. Du får inte betalt idag om du inte fan rör dig lite mer eller något sånt här, Ja. vad han säger. Det ser så argt ut och så kommer kameran i närbild några gånger också när Gene ska gå där och så blir Gene så irriterad nästan. Ja. Så att det är konstig period det där egentligen. Ja. De försökte ju övertyga honom, vet jag, hela vägen. Att han skulle vara kvar, men han hade bestämt sig. Ja. Och det, enligt honom själv så handlar det ju allting om The Elder. Ja, men, Vad men, hade jag tror inte han mådde bra. Nej, dessutom. Men det hjälper Men ju det var inte ju inte till. bättre när han inte var med heller, för då spårade det ur totalt också. Ja. Så att det... Mm. Jag har ett par gubbar till vi ska ta här. Det är Ja. Jim Hasplin spelar ju bas på Danger. Och Jim Hasplin var ju basist i Blackjack. Där Bruce Kulick och Michael Bolton spelar. Så jag vet inte om det är Bob Kulick som har fixat Har ni dit sett honom. den där fina dokumentären om Black Jack som finns? På YouTube? Nej, jag har inte tittat på den faktiskt. Den är en sån här 70-talsinspelad promofilm. Mm. Den är lite rolig faktiskt på Okej. sitt sätt. Rekommenderas att titta för att Vi får ta och titta nu kanske. Blackjack is a band just signed by Polyrink. I tell you, it must be, and it is, one of the most exciting bands I ever came across, and definitely the most exciting signing I ever did in my entire 14 years career with Polydor. Blackjack, produced by the finest #1 producer in the world, Tommy Dowd. Blackjack impressed me as being a very strong, young group. Each member of the group has potential of being a superstar. Blackjack is a very, very potent combination of young players. Jimmy is a proven studio musician, bass player. Bruce, a history of success with Meatloaf, and he has all the talent in the world and all the potential of being a significant lead rock and roll guitar player. Sandy Gennaro, probably one of the 5 best drummers that I've encountered in the last 10 years. He has all the facility, he has all the appearance to make a big plus. Michael, a very unusual instrument as a vocalist, a good knack for writing songs. Hopefully this is the album where he establishes himself as a significant rock and roll singer in this age of rock and roll. I think you know that it's not my way, and I can't hold back what I'm gonna say. Wanna tell you what I'm going through, and I see it in your eyes. You're feeling the same way too. It seems like we've been waiting so long, and lately it's been coming on, but too strong. Way that I want you, way that I need you. I'll keep you here just as long as I can keep you. We can have everything if you love me tonight. It's gonna be alright tonight. man tror på bandet och det här och man märker ju sen under gången att de har ju kommit på att det här finns ju en stjärna. Vad ska vi göra med honom egentligen? De andra Ja. har inte så mycket att hurra för. Men Nej. så att den kan man Vem bara kan det titta vara? på. Vem kan det vara? Ja, vem kan det vara? Det får man lista ut. Mm. Och sen spelar Eric Carr bas i I Still Love You. Ja, det är ju lite sådär man tänker, okej. Varför? Gene hade ju ingen filmkarriär eller någonting då.
Nej, men man vet inte. Det var väl Erik Karl kan en ju sån bara... dag i studion. Ja. Ja, för det är ju samma sak i I Love It Loud, så sjunger Dave Whitman bakgrundssång. Och han är ju studiotekniker till Ja, men de Kiss. kanske behövde någon för att det skulle låta buffigt. Nej, om det jag har hört stämmer så är det att Dave Whitman ville vara med. Så han har tjatat sig in Ja. där. Okej, ja. Han så bara, kan- jag vill inte bara sitta bakom bordet, jag Nej, vill vara nej. med här. Ja, då lämnar vi Creeds och går till Lick It Up. Ja. Exciter, så är det Rick Derringer som spelar solo på den. Jag vet inte varför inte Winnie spelar solo på den, men Rick Derringer spelar där. Det var ju han som spelade på All American Man, som jag Jajamän. påstår, där du säger att det är Bob Kulick. Ja. Men det låter ju konstigt. Ja. Men då är ju frågan, var han med i Creatures också, den här gubben? Nej, det var han inte. Nej, han finns bara med på Alive Och 2-plattan. Light 2 och Exciter. Konstigt. Mm. Ja. Så det var det enda med Lick It Up, resten nu spelar ju grabbarna själva liksom. Ja. Så vi går till Animalize på en gång. Ja. Nu tänkte jag bara så här, vi har ju gjort de här Winnie soloalbum där. Tänk vad bra han var på Lick It Up-skivan. Men på den här plattan är ju Winnie han är ju asbra på Ja, Lick It Up. alla solo. Men det är det att han måste ju ha några hårda grabbar som tar tag i nacken på honom Fast och gör sen det. när de går ut live, då är det där jävla gnidandet igen. Ja, men han vill ju ha den här solo. Ace Frehley hade ju rök och Winnie hade stråkar och allt möjligt. Och han ligger där på Man alla bara fyra. det är inte igen. Ja, det blir så mycket. Det är Winnie som har någon så här. Det är bara Bernt som förstår sig på Winnie. Ingen annan. Det är ingen annan. Det är många som det är ett antal som har skrivit som inte förstår sig på Bernts fascination. Ja, vad ska vi göra åt det då? Vi får ta upp det i ett specialavsnitt. Så här, vad baserar det på egentligen? Och så får alla andra argumentera mot det. Det låter Så. obehagligt. Ja, Ska ja. Vi hoppar till Animalize. Här, nu börjar Gene försvinna här nu. Ja, nu är han bara. Nu är det ju nu är det ena och det andra där. Ja. Usch, ja. Men han har ju ändå tre låtar på den här skivan. Det är Lonely is the Hunter, Wildy City Sleeps, Murder in High Heels. Burn Bitch Burn har han ju också. Den får vi inte glömma. Och det är ju så stora klassiker allt det här. Ja. Och Fritz verkligen glad, då Lonely var is inte the han det. Hunter. Den har ju stigit sen vi började med samlarserien där. Lonely is the... Den är ju så bra. Han spelar bas på sina låtar förutom på Murder in High Heels. Då är det Mitch Weissman som spelar bas istället för Gene. Ja, och den är ju jättekonstig den låten. Ja. Refrängen, murder. Den är så... Åh herregud. Jag har försökt när vi skulle göra Animalize-podden, så satt jag och lyssnade på den där. Och jag försökte förstå det. Vad är tanken med den här låten? Den är ju jättekonstig. Den är svår. Ja, det där måste vi diskutera. Låtar som man undrar, vad gör de på skivan? Det är en bra podd att göra. Kiss-låtar vi undrar, vad gör de här egentligen? Det är till ett funderaravsnitt. Det där. För I've had enough of Heavens of Fire är det Paul som spelar bas. Ja, de är inte bra. med där. Och Get All You Can Take och Thrills in the Night och Andre Gunner i Sean Beauvoir som spelar bas. Men det är bra låtar allihopa det där. Under the Gun är jävligt bra faktiskt. Och I've had enough, den är ju en klassiker. Kommer ni ihåg när ni satte på Animalize-skivan och öppningslåten. Ja, och så dånar det till där och man blir bara så, oj, vad är det här för någonting? Och så hör man det gitarrsolo som man var lite fascinerad av. Men sen när du hör samma gitarrsolo på varenda låt så är du inte fascinerad av det längre. Nej. Det var min recension på Mark St. John. Ja. Det var det. För tittar man på Lonely is the Hunter och Murder in High Heels så är det Bruce Kulick som spelar solorna. Ja. Det var då du började. Klipp inte håret. Nej, precis. Vi kanske har ett jobb för dig. Alltså, Och så säger Gene,
Vi har troligtvis ett jobb för det. Ja. Alltså, jag förstår varför människor tycker att Animalize är en jävla bra skiva. Jag förstår det. Ja. Men jag tycker inte att den är så bra som de tycker. Nej. Jag respekterar att folk tycker så. Men jag är inte där riktigt. Det här är en väldigt knepig platta. Det är väldigt mycket upp och ner här. Ja, det är väl Låtmässigt. Jeans som din favorit som är upp och ner. Ja, absolut. Eller nere om man ska vara ärlig. Ja, precis. Han är väldigt nere. Det är robotar och allt annat i huvudet på han istället. Ja. Och peruken där också. Men när man tittar sen på Asylum så verkar han vara tillbaks i bandet igen. Ja, men vad var det den Daniel Westman hylla? Eller hyllade han Gene-låtarna? Nej, det var Gene-låtarna på Asylum han hyllade. Secretly Cruel och de här. Ja, men där är ju han tillbaks och spelar bas igen liksom. För det är egentligen inget konstigt alls med Asylum. Det är bara... Är bandet intakt nu när Bruce kommer så händer det inte så mycket. De har gitarrist de kan lita på. Han är där klockan 7 på morgonen. Och... Precis. Det är bara Tesha Falling som Paul spelar bas och sen är det All Night som Sean Beauvoir spelar bas. Resten spelar Gene bas på. Det är bara de 2 låtarna inte spelar på. Och Bruce Ja. Men då har King of the Mountain också. Ja, den är bra. Med det här trumintrot. Är inte det Erik Card? Jo, det är Erik Card. Ja. Det egentligen så tillhör inte det låten. Han satt och bara smattra innan bara för få igång armarna typ. Och de tyckte det lät så jävla bra så de lät det vara kvar. Ja, men det låter ju bra. Ja, det är skittungt. Han sätter ju igång bilen där. Så här, ja. Så här, oj. Det var också en sån här platta när man satte på så hörde man där. Och shit vad bra det här är. Sen var det lite så här hopps. Anyway, you slice it. Ja. Har du några fler musiker på den här plattan? Nej, det finns inga mer. Nej. Det är ett intakt band nu. Ja, nu börjar jag vända igen. Ja. Till någonting. För det märker man sen på Crazy Nights. Där är det väldigt få utomstående som är med. Ja. Det är Phil Ashley som spelar keyboard. Och Tom Kelly som sjunger bakgrundssång. Ja, men bakgrundssång kan ju vem som helst bara hjälpa till med. Ja, men Tom Kelly hade spelat med Dan Fogelbands backupband eller något sånt där. Vad var det för band? Dan Fogelberg. Ja, precis. Har du den skivan, Bernt? Vill du att jag ska ha den? Så har jag den. Jag bara undrar, för du har ju alla konstiga album i ditt. Vi ska göra en video där Bernts arkiv. Bernt tar fram pärlor ur arkivet. Ja. Det finns här, lite där. Ja. Men här börjar bandet bli intakt alltså. Ja. Det är ingenting. De har Adam Mitchell. Nej, det är på demon, förlåt. Men Bruce Kulick är ju stabil kille. Han gör ju ingenting chockerande och har aldrig gjort något chockerande överhuvudtaget. Vad är det mest chockerande han har sagt? Edit her out. Ja. Det är det mest chockerande han har sagt någonsin. Och han var säkert om förlåtelse sen. Ja, det enda som avviker är att Bruce Kulick spelar bas på Hell or High Water. Det är det enda. Ja, men han har ju jeansbasen sen på turnén på någon live-grej där han går omkring med jeansbasen. Det är för att han blev utsatt för massa skräp. Ja, de kanske ska spela Hell or High Water så säger du spelade inte bas på den här. Hit med basen. Jag kan göra det. Nej. Vi drar vidare med Smashes Trash and Hits. Ingenting att säga. Jo, Erik Karp och Bett. Ja. Fast det är ju ingen extern musiker. Han var ju intern då. Men varför gjorde man det? Alex Bergdahl vet. Han vet det kan inte vara Erik Kars idé för 5 öre. Nej. Men vem kommer på en sån djävulsplan? Säg det till mig nu. Vem kommer på en sån djävulsplan? Ni vet alla innerst inne vem ni vill säga. Men vi säger ingenting. Men alla innerst inne vet vem de vill säga. Vem som kommer på en sån plan. Alex Bergdahl. Nej, Alex Bergdahl skulle aldrig komma på en sån plan. Men alla innerst inne vet vem som skulle hitta på det där. Och det är inte han på G. Ja, inte han på B. Nej, inte han på B.
Sen vet vi inte vem det kan vara. Nej. Så det, Och inte han på E. nej, det är bara en person som sen kan blir det komma på en svårt sån där alltså. sak. Det är det som är det är där vi har det här att nej, jag börjar ändra min bild om det här. Ja, så vi lämnar Smash och går till Hot in the Shade. Där är ju också... Ja, där kan väl inte någon ha varit med för det är så jävla... Jo, faktiskt. Jaha. Tommy Taylor spelar gitarr på Betrayed och The Street Give It and The Street Give It Take It Away. Men det är inte så konstigt med tanke på att hela den här plattan är ju egentligen demoinspelningar. Ja, för och den är så dålig. Ja, Alldeles för tror mycket låtar. och jag tror att Gene har tagit in Tommy Taylor Ja. på gitarr på demoversionen och det är därför han spelar på låtarna på skivan sen. Det är en Vad spännande tyckte Bruce om det? tanke. Det kan inte Bruce ha tyckt var så roligt. Nej, men han spelar ju på alla Paul-låtar liksom. Det är Ja, egentligen men bara- att Gene gör så... Jag tror han har sagt någon gång någonting om det, att det Ja. var inte så jävla roligt det där. Därför Nej. är han så... Den plattan är inte så himla rolig heller, så att det... Nej. Nej, det är en svag platta, det tycker jag i alla fall. Så att, Mm. att, har man lyssnat på Kiss så länge som man har gjort så vart det bara så här, jaha. Och sen är ljudet så... Ja, men det är ju för att de har tryckt in så jäkla Ja. många låtar. Det är det här som Bernt säger, att nu har man tappat LP-konceptet och nu är det CD-koncept. Där har du en hur sån må- skiva Bernt. Hur många låtar kan du få plats med? Ja, hur många 15? är det? Är det 25, 35 Nej. låtar? Är det många är det? På... 15 på vinyl, alltså det är helt crazy. Usch. Eftersom Det jag blir jobb... ingen dynamik över. Nej, Nej. alltså, eftersom jag jobbar med vinylskivor och tillverkar dem, det går inte att trycka in så där mycket musik på varje sida utan att det sabbar kvaliteten. Alltså. Ja, för det blir dåligt. Vänta ett tag här nu. Jag vet. Keitel-skivorna som kom på 70-talet. Vet ni hur många timmar man kunde trycka in ledigt på de här? Ja, Men då pratar han väl? Keitel, Keitel, ja. ja, de lät ju som skit de där skivorna. Ja, Ja, du ser Bernt. Du men försöker du fick lura plats- oss här nu. det fick plats Fy med skäms 20 där. låtar och ibland var det Ja. 22. Ja, men spåren var ju knappt... Ja. Nålen kom ju knappt ner i spåren. Det var så jävla Ja, tajt. nu men- pratar vi ju om kvalitetsskivan Hot in the Shade här. Du. Ja. Men ifall du ska ta 15 låtar oavsett. Ja. Ja, det är inte bra. Tänk dig själv Cadillac Dreams och sånt där. Oj, Mm. oj. Ja. Oh, Vad hette den där Nej. låten med när de sminkade sig fan? rise to it. Ja, herregud. Usch, Ja. usch Men- vad dåligt. Men Vadå? den, Då får vi ta den nästa skiva alltså. Ja, Ja, nu vet ja, du. vi hoppas, jag ska bara säga det, att den här är i samma klass som Cannibals of Souls. Det här är ingen skiva jag lyssnar på någonsin. Nu ska du inte vara sån, du har bara inte mognat till dig än. Du. Jag är inte Cannibals of mogen. Souls. Nej, fy Den fan. har sina pärlor. Rain och sånt Ja, här. vi tar Revenge Ja. på en gång. Aha. Nu kommer vi in och trollar här nu. Ja, men han, 92. men han spelar ingenting. Han hade inte peruk. Nej. Så han var han inte rakad utav, vad heter han som var med och berättade om det? Var det Ola eller Olle, vad hette han? Olle? Olle. Han pratade om att han hade det var någon säljare, han brukade gå till en skivbörs eller gitarraffär Mm. och då hade de sagt att Vinny var rakad. Han var någon potato head eller vad det var, någonting annat Ja. head han kallades för. Vi får ta in Olle så får han redogöra för det där en gång för alla. Ja, han har ju Ja. berättat det en gång redan, vi vet ju Ja, om men det. Där. då får du, var då får du dra fram något gammalt referensband här. Det är Ja, inte så svårt. det var... Det, Har det var vi- därför han inte fick vara med överhuvudtaget i spel. men på Det är Revenge Williams. är ju liksom ett kompakt band också. Förutom att Dick Wagner som spelar på Destroyer spelar gitarrsolot på Every Time I Look At You. Och det är ju för att Bob Ezrin har varit och producerat och han tillhör de här. Men Det är varför tog han bort Bruce där då? Ingen aning. Men jag tror också att det är som du säger, Bob, det är ju hans gäng så att säga. Men varför gör man så där? Det finns ett band, accepterat Ja. det låter. Ja, det är konstigt det där. Men det är ju lite grann som, han har ju producerat hur mycket Alice Cooper-skivor som helst. Tog hur han många bort extra. gubbar då också så här? Du får kolla. Alice, Ja. du får inte sjunga här, du går bort.
det tog han aldrig bort. Alice får vara med. Fan, jag förstår mig inte på det där. Det hade ju varit jätteroligt. Kommer nytt Alice Cooper-album. Så är inte Alice Cooper med. Han får inte Han sjunga. sjöng inte tillräckligt bra. Nej, men det hade ju varit någonting. Ja, men jag förstår mig inte på den där vitsen att man ska plocka bort så här. Nej, men Bruce är ju bra gitarrist. Ja. Och det är samma sak på Take It Off, så är det inte Eric Carr eller Eric Singer som spelar heller, utan det är Kevin Valentine. Det är han som kommer spela sen på Psycho Circus-skivan också. Mm. Han hade spelat med Lou Graham Band. Men varför inte han med på Take It? Har de spelat in Take It Off under tiden när Eric Carr var dålig då? Nej, men Eric Carr inte, han är ju borta med den här Jag skivan. menar att har de spelat in den här låten då, gjort den här, de började ju på en ny skiva. Ja. Eric Carr är dålig. Har de gjort den här då innan man bestämde sig för att Eric Singer skulle vara... Så kan det vara. Annars, varför skulle inte Eric Singer är ju bra trummis, varför ska han inte göra alla låtar? Det låter... Det kan ju vara så här kanske var svårt att enkelt. spela. Nej! Det kan ju vara på det här viset eftersom Eric Singer höll ju på att ränna med andra band under den här tiden. Han kanske var ute på turné. Det kan ju vara så Ja, pass det enkelt. kan ju vara sån grej också, att han var ute på turné. Ja. Han var ju så här hired gun som det hette. Yes box. Men Eric Carr är ju med på en låt i alla fall. Ja, 2. 2. Ja, han spelar God gitarr. Game och... Carr Jam 1981, där spelar han gitarr på den. Men han sjunger bara typ bakgrundssång på God Gave. Okej. Mm. För han, alltså den videon, det är sorgligt att se den videon egentligen, tycker jag. God Gave Rock'n'Roll to You, för att När man han vet om sitter, det. han sitter med svart tröja med liksom ett vitt kors på liksom. Ja. Jo, men jag tycker den är fin på ett sätt också. Jo, men- det är som ett fint minne för att han... Absolut. För att bandet Gene ser så himla... Han ser väldigt härlig och gosig ut på den. Ja. Som en nallebjörn så här ler och allt det här. Och jag tycker det ser bra ut. Det finns en stämning och det verkar glatt att Eric Carr har dykt upp. Ja, fast han ser ansträngd ut. Jo, men det här var ju fortfarande ändå de hade fått att det börjar gå åt rätt håll. Men sen gjorde det ju inte det. Sen vände det ju tvärt igen då, så här elakt då. Vi lämnar Revenge och går vi till våran favorit och Cannibals of Souls. Ja. Där är ju bandet intakt. Det är bara det att i 2, 4, 6, 7 låtar så är det Bruce som spelar bas och inte Gene. Ja, men det förstår man, för Gene håller på med kontrakt och grejer här. och prova kläder och allt möjligt och lärde sig sminka igen och allt det här som de gjorde i smyg där. Undrar hur det där... De har ju känt att det är något som är konstigt. Ja. Vi håller på att spela in ett album, men 2 stycken är lite konstiga. Ja, men alltså om man tittar på facit så är det egentligen Eric Singers förtjänst att de får sparken. Vadå då? Ja, du tänkte på Unplugged. Ja, han bjuder, det är hans idé att ta in Peter Criss liksom. Ja, men nej, du har ju själv sagt i din podd där när vi gjorde det här att de var nog sugna på att göra en återförening redan då när du tog upp det. Ja. Och sen har ju Alex Bergdahl haft en föreläsning om vägen till återföreningen. Och han har ju tittat på videon och det var ju en speciell scen som är där när han bjuder upp Peter Criss och säger titta på Gene nu. Och man ser ju nästan dollartecknen i ögonen på Gene. Så, shit, titta vad de går igång. Så att såklart det har väckt någonting där. Och de vill, och det var ju det var dags för, hade de inte gjort återföreningen där då vet det fan, det hade väl kommit, men hade den blivit så bra med Ace och Peter? Det är frågan. Jag tror inte vi hade fått alla de här åren. Ja, de hade väl varit med en liten stund, så hade väl Ace, Gene och Paul fortsatt igen då. De hade gjort adjö till det gamla som de gjorde, för det hade nog hänt, och så hade de fortsatt. Men hade Tommy Taylor och Eric Singer varit
marinerade och klara för den uppgiften då? Ja, Erik Singer hade varit klar. Han har ju levt som en hired gun hela sitt liv. Ja, så jo, att, det är sant. att han är ju villig, han är billig. Han är som en som Han är går på billig. han är som går på gatan, vilket Ja. jobb som helst så vinkar han i. Så att Tommy Tejer, ja han är nog lika villig också. Han har ju fan spelat med, vad hette bandet, Cold Gin eller vad det hette, tributbandet. Så att så att det var nog villigt där också. Ja. Hade vi klarat av musikerna på den? Då har vi ju... Carnival of Souls var det enda som avvek var att Bruce spelade bas på massa låtar. Det finns Rätt- inga andra där. Nej. Nu kommer vi till Psycho Circus. Nu är vi tillbaks på typ Dynasty och Mask igen. Ja. Ja. Det här är så här skiva med... Och det roliga är att då är det för att Peter och Ace är tillbaka, då blir det struligt igen. Ja. Otroligt, ja. Vi skulle ju vara så snälla och nu, ja. Vi kan ta det här. Psycho Circus är det Tommy Tejer som spelar gitarr. Det är Bruce Kulick som spelar bas. Och det är Kevin Valentine som spelar trummor. Och Gino Paul. Där är det dörrstängd. Ja. Och det är samma personer som spelar på Within. Okej. Alltså, ja, skillnaden är att Bruce spelar gitarrintrot och Tommy Tejer vanlig gitarr och Kevin Valentine trummor. Och den här långa jävla titeln, jag kan aldrig uttala det här. A Pledge Allegiance of State of Rock and Roll. Ja. Med handen på hjärtat. Tommy Tejer gitarr, Bruce Kulick bas, Kevin Valentine trummor. Ni hör ju, de andra får inte ens vara med. Nu är dörren stängd alltså. Ja. Men det betyder att resten av låtarna på den plattan är de här personerna. Nej, inte alla. Inte Ace är med lite. Ja, Into the Void är Ace med på. Där är det faktiskt Peter Criss med och spelar trummor på den. Nämen. Men då är de liksom... Det är 2 gäng igen här nu. Därför att Ace har ju kommit in, då kan han ju öppna till Peter också. Ja, men här är vi. Ja, en här lille. We Are One, samma sak. Gene, Tommy Tejer på bas och gitarr. Och Kevin Valentine på trummor. Det är demon. You Wanted the Best. Den spelar ju både Ace och Peter. Det är den här singalong där de byter vem som sjunger. Vilken jävla skräplåt det där är alltså. Jaså? Det är skip varenda gång. Jag orkar inte höra den där alltså. Det var tråkigt att du inte ger dem chansen. Ja, du måste ge chansen till fina låtarna. Ja, okej då. Ja. Raise Your Glasses, samma sak. Tommy Tejer, Kevin Valentine. Vi har I Finally Found My Way. Ja, den är ju fin. Oj. Bruce Kulick spelar bas. Men Peter Criss sjunger ju på den. Ja, men det är det han gör också. Ja, men han sjunger ju. Ja, men han var i en annan studio och sjöng, fick en skicka över bandet. Han sjöng i alla fall. Dreaming är Tommy Tejer och Bruce Kulick, Kevin Valentine. Journey of 1000 Years. Det är Tommy Tejer och Kevin Valentine också. Ja. Och sen In Your Face som är det här bonusspåret där är Ace som sjunger liksom. Är det Peter Criss på trummor där igen då? Nej, Kevin Valentine. Jaha, okej. Så att jag kommer inte ihåg vem som pratade om det här att dörren var stängd. Vad var vi hörde det någonstans? Det är många sådana här som måste, det har både Ace har själv sagt det. Vad ska vi göra när vi inte kommer in? Vi blir inte inbjudna. Ja, det sa han, just det. Det var någon intervju va? Ja. Han sitter själv och säger att folk säger att varför var ni inte med? Ja, men vi vart ju aldrig inbjudna. Vi visste ju inte om att när de spelade in ens en gång. Nej. Så att hur ska det komma? Och då är det ju precis samma situation man skapar igen. Därför att man litar inte på 2 personer. Nej. Och de låter dem inte försöka ens en gång. Och det är ju alla fel som man kan göra egentligen för att skapa en vänskapsrelation. Det enda du skapar är agg och då kan man ju förstå att Peter Crissen går bananas på Tommy Tejer.
den där jäveln. Så att, Mm. det är inte så konstigt för att man själv skapar ju det här problemet. Ja. Och sånt. Men på de 2 sista så kan det väl inte finnas några gäster överhuvudtaget. Ja, vi har Detroit Rock City soundtracket, så har vi Nothing Can Keeps Me From You, en ballad. Ja. Och där är det också Bruce Kulick som spelar bas, Steve Ferrone som spelar trummor, Peter spelar inga trummor heller liksom. Ace inte ens Nej. med. Nej. De sista Det är en två. pålåt egentligen bara. Ja. Ja. Jag tänker inte gå igenom de här tributalbumen till Nej, Ramones det ska och- inte. Nej, det ska inte. göra. Sonic Boom, inget speciellt överhuvudtaget. Det är originalbandet, och Monster inget speciellt heller. Nej, för nu litar de på medmusikanterna nu helt funkar plötsligt. det liksom. Då, är det bara, då handlar det ju bara om tillit egentligen. Det när Ja, det blir så här absolut. rörigt. Det är tillit. För Psycho Circus, då är vi tillbaks på Dynasty-skivan igen. Alltså samma Ja, problem. det är samma problem. Ja. Att det verkar vara det här tillitsproblemet. Tillit till Ace och Peter. Den har väl gått hela karriären nästan. Med de stackarna. Och det är ju tråkigt att det är så med vårt favoritband egentligen. Att Ja. problemet kanske inte alltid ligger. Den enkla förklaringen är då han tog droger och den andra söp så jävla mycket och tog droger. Det är den enkla förklaringen, medan varför gjorde de så? Ja. Det här är ju lite grann som det finns en teaterklassiker som heter Jeppe på berget. Och som handlar om, men varför super Jeppe? Varför Ja, är han Jeppe ja. på berget? Ja. Varför? Ja, men Jo, det, det fanns- det är ju den obekväma frågan att ställa, för då kommer Ja. ju allt skit Men- fram alltid. Men det här med tilliten, jag tror att de har bränt de där schappen för länge sedan. De litar inte på att de ska dyka upp och leverera det de behöver. Och... Men om jag vänder så här tråkigt och säger så här då. Det är en person som inte har tillit. Ja, Ända börja sedan på 80... P. Ja, Börja på ända sen Dynasty så har inte en person tillit till vissa personer Så längre. kan det vara. För att Gene är ju väldigt förlåtande många gånger, men vi har en som inte glömmer. Ja. Och han Men- bestämmer över Gene. Ja, och den personen står liksom på presskonferens och säger att alla har varit med och spelat Ja, originalbandet. Mm. För så var det ju enligt honom. Hade vi nog fler skivor förresten? Nej, det är slut där sen. Ja. Ja, det finns några till där de har gjort liksom covers på andra saker. De gjorde The Art of McCartney där de kör Venus and Mars till exempel, en Ja. cover på det. Ja, just det, den ja. Men det är De- ju inga Kiss-skivor Nej, med andra medlemmar på. Nej. Nej, Det är som Ramones och sen har du Ja. den här tokiga Japan-skivan också som är helt tokig. Momoriori och Clovers eller vad de heter. Och Så sen att det- har Scooby-Doo gjorde de ju också en till. Ja, just det. Ja, den där Don't touch my ascot. Va? Ja, just det. Ascot-grejen, ja. Den är ju en superhit. Ah, Nej, ingenstans. jo, den är, Mamma. det- Oh den, my är, God. den är en stor hit. Det ska vi se till att det blir en stor hit. Den tillhör Bernts nummer 1. där. Oh no, don't tug my ascot, don't pull my ascot. It's not a ascot. No, baby, you can't have my ascot, 'cause girl, it's mine. Hands off my cravat, no, I don't like that. Cravats are for Hellcats and this cat is feeling fine. We'll go out to a bistro and chat over creme brulee. Careful with that spoon, though. A drip could ruin my whole day. And my ascot, silk patterned ascot. Ascot for Hellcats, and this one is just divine. But don't tug my ascot, but don't pull my ascot. No, baby, you can't have my ascot, 'cause girl, it's mine. It's so divine. No, you can't have my ascot, 'cause girl, it's mine, mine, mine.
Ja, jag tror inte den sen finns på Spotify. Så jävla dålig är Nej, den. den finns inte. Den var till den. De släppte ingen filmmusik från den skitfilmen. Ja, men det är väl en sån här barbershop-låt. Ja, liksom. men den är ju bra. Du måste vidga dina vyer, Roger. Va? Öppna dig. Slappna av och öppna dig. Unna Nothing dig. to lose. Jag unnar dig. Jag har ju, titta, nu kom han med slaget här igen. Ja, du har väl träffat henne där nere. Unna dig. Ja, Hon är duktig på att sminka sig. unna dig. Ja, Jag tänkte att det kanske är det vi ska göra. Unna oss lite. unna Nu oss har där. vi, ja, hur många skivor har vi gått igenom nu? Det är 28 Alla. stycken. Det är Alla. alla. Och vi är helt slut i huvudet här nu. Ja. Och du ska ha diagnostisk prov med oss imorgon här nu, så att det blir tufft det här för Ja. oss. Så att vi måste gå in och plugga här nu. Hårt det här. Så får du gå tillbaka till din garderob, Roger, och hitta nya ämnen och diskutera här sen. Ja, jag ska komma på några bra frågor de ska svara på för att vinna boken. Ja, din tävling där. Ja, den är viktig. Jag Det är har bra att du det. påminner om den. Så att... Ja, jag har den boken där. Ja, då ska vi stänga butiken och tacka för oss. Ja, vi har hållit på typ i 3 timmar. Ja, den är inte 3 timmar när vi har klippt. Jag tar bort allt onödigt tjafs här och sånt här. Där vi får iväg lite för mycket. Ja, då Fast, blir det, bara- fast det var mycket bra snack där innan fast vi gled iväg. Det är det som är problemet där. Kanske får göra så här Patreon-avsnitt. När snillena spekulerar. Bortklippta scener från poddarna. Det finns hur mycket som helst sådana här diskussioner som är men det- bortklippta. Det är varje gång så här. Och så mot slutet så har vi knutit ihop säcken lite Ja. förbannat. Ja, men Bernt, det är Bernt som gör så att det blir så. Det är hans fel. Han tittar för mycket på det här med Mello. Det är det som skakar till hela världen här. Ja. Och så säger jag unna dig. Ja. Och så Jag hoppas ska jag... bara avsluta här nu och fråga. Ja, absolut. Bernts favorit på Eurovision. Hette det Eurovision eller vad hette det? Ja, Ja, någonting sånt. Vilken var favoriten? jo, men herregud, såklart. Estlands bidrag. 2 stycken band. Ett är rappare och ett är folkmusiker. Och så tar man och trycker ihop dem i en låt. Men de hamnar inte de sist typ? Nej, Jo. det var i Storbritannien som var sist. Nej. Så Ja, mycket stor- kommer. han i bastuklubb eller vad var det för Mm. någonting? Ja. Såklart inte skulle gå hem det där. Han var den enda som drog 0 poäng av telefonröster och såna här grejer. Han fick inga poäng. Från jury eller telefon? Ingenting. Jo, Juryn fick juryn han. fick han, men inte från folket. 0 poäng. Ja. Men juryn var väl köpt den här gången, Bernt? Kort svar. Ja Nej. eller nej? Nej. Men däremot, Storbritanniens bidrag är ju, om ni lyssnar på, det finns en svensk schlager som heter Du och jag mot världen eller någonting sånt med Ja. Petra Nielsen. Leta rätt på den och så jämför den med Storbritanniens bidrag så kommer det bli så här bara, what the fuck? Okej. Men Englands bidrag, han har ju Ja. glömt autotune när han sjunger för det lät ju falskt. Ja, men det gör ju allihopa de där. Det var bara han från Frankrike som kunde sjunga. Och han den här med blå kläderna och flintskallen. Han vet inte fan. Vad var det? Någon baltisk statsstackare. Nu ska vi se här. Lettland blir det. Ja, Lettland. Med jättedålig kläder. Men, Ja, Fy men han fan, tyckte det var åh. rätt. Det skulle vara blått i år. Ja, men det var så fult. Det passar ju inte in. Han såg ju ut som en mespropp, hela han. Jag kan bara Nej, säga att på usch. scen så såg det väldigt bra ut för det var väldigt naket överhuvudtaget. Och då pratar jag inte om Ja, kläderna. du gillar ju naket, så det förstår väl att du gillar det. Ja, men då ska det vara Spaniens bidrag om det ska vara Jaha, någonting. nu är han där och hur gammal var hon, tanten? 56? 56. Ja, Ja, det hade ju varit en läcker bit för dig, Bernt. absolut. Absolut. Nej. Jag vill avsluta där med att Bernt ville ha läckerbiten. Nej. Hon såg ut som en blandning mellan typ Amanda Lear och Shannon Tweed.
Ja, men då gillar ju Bernt. Bernt gillar ju Amanda Lear. Så att han går igång på det här hesa. Oj, Bernt, kom här nu. Så nu avslutar vi med det. Släng in Bernt. låten mot slutet här så blir det bra. Så kom här nu Bernt, säger hon. Sara. Ja, titta. Du ser så. Åh herregud. Hej, hej. Hej.